Horbury Highway. Forskerne kan man, ja, men forskerne kan jeg. Ja? Okay, så trykker du bare her.
God kveld. Hallo. God kveld og sommer. Har jeg det etter? Ok. Hjertelig velkommen. Jeg har hoa litt at få sånne kolfringer møtt opp til denne borgerfonden. Så jeg vågner tid her noe på hjertet, og vi har kanskje akkurat på hjertet. Og dette et tiltak som er gjort fra Stedbundnevntene og Torshavn kommune. Så det deilig at vi alle har møtt opp, eller har møtt så fjellment opp her i kveld. Eisne, takk for fine kakene som 8. flokker har bakat lokken her i kveld, ved kaffe og te. Det skulle nok en nomsfer, så det godt satt hjemme, eisne, være en pastor av. Vi da finnes det såleis at Jan Brian Wittfeldt kommer at greia åkene synder fra, og han kommer så å ivtaka styringsene ta lykka kjøtt i livet. Og jeg fikk komme lykka bare at tryva lysinder i skrona själva her kvalt, og om man løter kommer vi til at høyre nek om demografiske gongtene, nemlig her i Kotlafyrir. Det kan være ser avhverst, han har så ikke själva se. Jeg kan nevne sattmalen mellom sammenlegging av Kotlafjærar og Torshavn kommune var nemlig underskrivet over den 7. april og i 1998. Da var det nemlig at dette lagte da at hennes støy skulle være det samme i bavundsøvun etter selve sammenleggingene som var i 2001. Kolfrenevnten var eisende en parter av tog sattmalen. Og langt ta sast at det har vært trobult, nemlig at det årene om usikringar og sethusabygging i Kotlafyrir. Da kommunen åtte ta unga gjør. Stafet var at tog eisne at han byggjesamting var 4 Kotlafjør, men hans færd var i smålåter om alt annet, så var ikke sagt om nemlig om utstidsningar og målet. Og vi har så igjen sanna at det har ikke vært latt. Det har eisen vært seriøst trobult at utvida gjør i Kotlafjør til grunnstikker, det meste er kongs eller privat. Det har ikke vært latt bei åren og 18 sammenleggingsene å finne gjør, nemlig til endamålet. Privat gjør ikke bolig, og er få fædra og ta ved reisende grunnstikke prøyseren heretter. Senest store utstikkene Kotlafyrir var Hamrabøye, det har sett rymlig vel, nemlig å selge til 22 stikkene i første atløve, og det har vært 35 omsøkner, men flere stikker var leten innatter og selv til henne som stod i listan. Settene kom så nøkere træt, men ta var listen trarrønter, så de var selv av friere søle for nemlig under kostpris. Og enn det en tutsi som grunnstikker hver man ikke begynner på at bytja, og til jøver som vi har trobeleggere nemlig vi futsing, der kunne vi kanskje komme sindre av hva det og det sånn at ikke vi kommuner gjør det nok mer vi penninger sånne gjør, som tøyene på et nå. Og i fjør lyste jeg kommunen så vi 4.500 fermeter til søle til fjellbretta bostadsbygging. Hetta var eisne en parster av matrikkelen 23 av Lignese, og etkomman omvis kjall Grønna Gil. Her var plass for beie rehusa, bygging og beie eiere og leieløsning. Men det kom som sagt bare ett tilbud inn. Tog var treidene som kjæseibarene, som kom inn i tilbånden, kommunen samt kommunsørslovene ikke har heimild til å gjøre en tydelig avtale. Alt var tog til å bjøre øke utdatter, men takk kom ikke tilbud inn. Men vi trykker fremholdende dette kan gjøre, så vi tar ikke slepp målen og at jeg bjøre øke utdatter enn en affær. Byrda Vardom, boarkitekter, kommer fram via en framløve og greier nemlig fra mulighetene for bostadsbygging i Kotlafyrir og hva for framtidige muligheter Så det eldre debelen i Kotlafyrir. Atlan byggja nemlig en eldre debel i Kotlafyrir. Eldre debelen skal avløse verande tilhalt og sambøyle. Sambøyle ikke tøyerhøskande langer, det videre vi død. Og her skulle jo være flere boplass enn de nuverande boplassene som i sambøylen og i det.
Og samboilen byggva ut av borgare som har lattare røktartørv. Og i framtiden skal det eisne være såleis at eisne borgare vid demenssjuke og vid større røktartørve skulle kunne byggva av eldredeplen og i Kollafjord. Hoksan at eldredeplen skal ha rom for venjing og tilhalde omframt sjåvande boplass. Møvleggjer eisne fyrir at innhoksa nekra eldre uibøver, eller røktar uibøver, og tilknyttet til eldre deplen i Kollafjord. Og det er samme modeller som vi akkurat nå er gang til å bytja et eldre depel og i Storebrekke her i havn. Atlane gjør en depel her i alle tjenester eldrehøysen til Kollafjord være samleie. Flere oppskott har vært stedsetting, men enn ikke kommer mål ved hesen. Det er 3 øker som jeg vet om hver oppskott har vært om, med annet Totnese, Lygnese og Humro. Mars Müller, akkurat leier av bytjemålstaltene, for at greie lysende fra 2 atlene hver øken litja, og hver vi kunne fære gang ved at åknåk til hjørne på denne veien. Vi kunne ha gjort det for lengre tid siden, men det er ymse foreninger som har gjort det at hvordan man ikke blir samt om hver det skal litja. Så er det heita vattnet som sprøyter ur som er kilometer dypt i Lygnese. Og her er det flere hål i 20 graden heita vattnet som sprenner opp til 18 kubikk opp om tøyman, og et andre hål vi 16-19 graden heita vatten. Som kunne til å være tåsa nekko med gagnet av vattnet, og omkvarves og vinnermalere gjøtta nemlig fjør stol til en verskatland, til middelanna gagnet av vattnet til opphyting av kommunale bygningen her i Kollafjord. Kommunen har selv eisen gjøtta 1 million til dette endamål. Dette kan gjøres ved en samlebrunn av Lygnese, ved rørlegging mittelen Lygnese og ved Skjegv, så kan eisene bytjast ut leiband. Hette er aldri rønt over i fargen, og hertil kommer at rattren til gagnet av vattnet ikke enn er avgreiter, men tannloven ligger i løgtingen bætt nå til avgreitsle. Hette færre vi høyre sinde mer om, og gjerne framløy som tekststjåren på Jakobsen kommer at lese fram. Så er det Frytjaskolen. Et tøyende mål til kommunen er å få bedre måned om høles omstøvende til Badnagæren og Frytjaskolen. Tar vi å få samla alt det namnsfrøyelige virksomhet her ved Botnanna, og at hølene være og nøytøyer herskante stande. Kommunen hever samstarv i Skåtafellet om leie hølen. Alle er jo samt om at hese hølene ikke er herskante langer, så andre løsning skal finnast. Her er ymse muligheter å bytja innenfor verande bytsamtikt, og som eisen kan være vidt til å gjøre øke fram vi ånda, mer innbjørende ved lendeskøten, spilleplassen og øren, og eisene som er torg her og i Mjøsen. Jan Peter Hensa, tuvnarstjåre, for å greie nærre fra Atlandet var tuvnare øken. Sattne vi så året sjående frutt, men det kommer årstyreren sjående er støyla fyrir tøy, og høy vi eisene at også om åndemål. Og kommunen er som sagt velmanna her i kveld. Vi ser kun av flere øtjen som er i tøk til å greie fra og svære kanskje spørninger som kommer her i salen. Og det var vi sjående at det kommer nekker spørninger hvis det er nøyt for tøy. Men sjående, hette er nekker for framman, nekker man atle gjøre, men vi tar eisene gjørst nekker i Kollafjord, det er alltid sjølver. Og hette vil særstrekelig avhåverst har vi haft samstarv i Torsland kommune og Kollafjord opp til tøyene. Det første vi får gang til vi tar selv Utrahøtlen, som nå sender li og være velmannet av kolfringen på til gode dister og til andre eisene. Skolen her, han ble høvesomvalder eisene, ikke for noen år siden. Lakna mistø i gjørt og bygd. Badnagærer, spilte noe badnagærer i bygder. Reinseverk eisen kom her i Kollafjord, badabrikvar og heiler, og ikke minst bytjebuning av stora kai på mener vi. Så her er imesting som er positivt her i Kollafjord som vi har vært glad for å kunne være en parster av. Så en affær, hjertelig velkomna sammen, og så ferdig jeg lette året ut til årstyreren Tjåkon, Jan Brian Wittfeldt.
Kör så väl, Jan Press. Tack för det, och det är spännande att höra att det kan meningar i kväll. Ja, tack för det. Nu är vi i Jökn och Skronna. Jag måste kunna säga tacka för alla de här att du bjöd mig vettig till Kollafjärd kväll. Hej, nu så att vi är i Jökn och Skronna så vi fick ändå tacka till. Men helt stort om losten kan säga till att vi gör det så snart att vi tar ett punkt 17 kväll som heter år i frukt. Här som idag självande möjliga att spyrja om allt det som tycker ständer på hjärsta. Som här nämnde bär om det som det handlar om här. Och just när vi saker annat det bränner in i så är det bostadspolitiker och folk från fyrsidingen av Aklen kommer till Kollafjärd att svära på att det är det bästa förmånen. Men jag tror att vi har nog så nekvar framlöver och vi har nog så tatt program ösne. Så gör vi det här att visst det är utötsliga spårningar och på att det är konkreta som det sucka eller höra på nu. Alltså på att det är framlöna visst det är ett land evamal om heter eller hattar och i akkurat hur som vi har på nu. Så tackar vi spårningen på en vägen. Men det spårningar av mer generellonslägen så lägger vi det i spårningar omfärd till ändans. Det här är ett huvud till det, men som sagt är det helt generella spårningar och på att det framlöna till just av att se och hörst så tackar vi tar spårningarna så först så får vi lyckas runda till är och så det blir hängande i luften medan vi för att diskutera anormal. Och så är det två praktiska ting. Jag har inte hört några fartelefon ringa än, men de försöker ringa också. Så här har det en fartelefon som inte har jag-läst, så sätter jag en lycka och jag-läst. Här är det som här och nämnt nekva kaffe och nekva kakor uppe i krötchen. Vi har kaffe och kakor att han har funnit till för lunch att ha en bönlös kaffepaus och en kaffestek, men onkel öl och kaffetrönjande så färdig bara upp på stitteln så får det mun till i Sverige så till smör formellt än så. Så det kunde gott och så sätta det ner och få en kaffemun och en kakbit att vi med det lusta. Men det vill inte näkar bönlös stekkor mittel framlönar. Men så det tar vi det li och kom Jökn Skronna i kväll. Så är så det kaffe och kakor att få. Och så kan man också prata vad gör om det som man nu har stå finns ju vi och spårstom och finns ju svär på och inte finns svär på hvis det måste vara nejot. Och vi siktar efter en 2 timmar här alloj. Så det ska inte vara så snart vi bröder av en folk i liv jag spyrja, men bara här i tanken om att hvis det bränner inne vid spårningen och så vidare så inte sida för lunch vitta emot jag förla så att skulle vi ända och vi som sagt vi har och med dock att om du inte tog in och sjåret så är vi kommer Jöknes här annars nog så man säger rikvis miklo Skronna. Hatt det här färre och som sagt har det spårningar till de konkreta ämnen gör man bara prej på en vägen så tackar vi då lyckas kött framlönar i lyttnar annars vi spårnar färre i ändan. Vi börjar vid demografierna och han som kommer att lägga det här fram vägna till lokala som man säger det här så Ben Arabo to för första året och ett punkt som inte ständer skrån här till att nu har vi den har stått och tog in någon utvarp någon och vikskifte men forskvinnan och i KF Anja Vartum för eller Anja Veje för Luika har stått över att säga några få år 18 Benny och Vere. Så vi tar bara presentera under samma punkten. Så, körs väl, Ben. Tack för det. Ja, jag är vi om att lägga de demografiska talen fram och låta vara sagt på den vägen ni ser talen komma från Hackstå förja. Så det är officiellt tal. Jag lär bara lucka att gänga joggen dig och visa gångna och kanske ta sig intro. Och kanske sammanlukna vi ankra byggt av luknande stöd som Kollafjörd. Så ser det ut. Men allra först så var en grön och hette pura fext. Detta var i milen och ukvöld. Att Hackståan kom ut och kom så falkatal hej Arsta seta sista året och här var det så lös att vi det var folkavväxter i förrjun och det har haft det sista åren. Men bygden är vi största växt och största minskning var på i Torshavn kommun. Största växten var i Torshavn, men största minskning var i Kollafjärd. Här folkatalet minkar vi 21 folk senaste år. Så att det ser inte ut, hvis man ser det bara 8 år sedan, men så finns det skulle vi inte skicka bara 8 år sedan. Hvis man hikker etter öllum landen og hikker etter folkatalen fra 45 til 2008 til den første kolonnan her, og så brøytingen fra 2008 til 2023. Så hvis vi hikker for alle aldersbolkar, så vaks folkatalen fra 45 til 8, 2%. Og siden 2008 er folkatalen vaks i 18% i førre.
Och man kan säga att det växer över alla linjerna. Så det tar höv och aldersbalkarna är vuxna rulla nek och ta blir procenten ganska sin meningslöst och hur snäck folk är över 50 det är ganska ett fatal och till kött att det dubblas och så växer 100%. Så men hvis vi hittar efter de låg aldersbalkarna så har folkatallet så är det vuxen också stabilt i förrjun. Det är sista 20 åren gott väl det. Det är 4% av 0 till 90 år och 3% till 19 och aldersbalkan 20 till 90 år och 30 till 93 år är spaxen vid 6%. Och det är ju de folkna som är i, man säger. Tar aldersbalkan som förbud. Så för allt landet ser det ju inte så galet ut. Har vi att vita att vi vill ha fler äldre mot lång. Det är så gången om allt landet. Men för allt landet så är det förnuftigt badnatal. Hvis vi så hittar efter havnerna sammanbor vi Kotlafjord. Och nu vet jag, nu kanske inte så sitta skärmen, men jag kan så uppsummera hur det ser ut. Det är så att hvis man hittar bröjtingen från 5 till 2008, ta vaks havnen vid 13%. Från 2008 till 2020 är havnen vuxen vid 26%. Och hvis vi så hittar till Kotlafjord, så är bröjtingen från 5 till 2008 16%, medan 8 till 2020 är det 6%. Och så kan man säga, ja, det är kanske inte så bort. Men hvis vi så hittar efter aldersbalken, ja, så är mynden helt annorlunda. Och själva i havnen är här alla aldersbalkar, alla är vuxna, alla folkadalen, men så tycker att Kotlafjord, så är balkaren 0 till 90 år, då är det 15% minskning från 8 till 20. Och 20 till 19 år, är 15% minskning, och 20 till 90 år, 12% minskning. Så här ser han inte ut vid badnatalen. Bötn och ung, till lacka, öjlanägg, till sist 20 år. Och så hinner balkarna 30-93 är en liten växtor, 40-94 en liten minskning och så tar höv och aldersbalkarna. Tar är vuxna. Nej. Hvis vi så hittar efter folkadalsindexen, vi hittar ett Kotlafjord, så gör vi att hvis vi sätter 2008 till 100, ja, så är det 4 fors i 2030, Kotlafjord. Men hvis du hittar efter 0 till 15 år, det vill säga balkar 0 till 15 år är minkaår. Men hvis du så hittar efter 16-60 år, så 105, det vill säga vidare mer i Kotlafjord 16-60 år. Det är kanske inte så galet ut vid långt många. Hvis vi hittar stränder till sammanlökning, här är badnatal vuxen vid 1% och 0 till 15 år, och 16-60 år 20%. Det var sådana kommuner som höll, badnatal 0 till 15, 5%, 50%, 16-60 år. Men 16 till 26 år är en öjliga bröjor aldersbalk. Och det är faktiskt en också lite sigande demografisk segment. Då ska man bara byta det inte mer upp. Och ta är mynten inte pen. Hvis vi toxa om Kotlafjord, så syns vi att från 5 till 2008, ta vaks bygden Rattlanegg. Det lukar balken 0-90 han minkar vid 6%, men hinner balkan 20-19, 20-20, 30-30, tar det vuxna Rattlanegg 10 år, ja. Men för till 2008 till 2030, så är det minskningen som jag nämnde i Jan, 15% färre böten, men 0-90 år, 15% från 20-19 färre, 12% 20-20 färre, men växten är här. Och det som man kan knyta till en vimärsen till det är att det är nog vi att, alltså det är badnatal i lågt är inte gott, men vad är det som färböten? Ja, det är den aldersbalken 20-20, 30-30. Det är inte häsar aldersbalkarna som får böten. Så det ser inte ut så att han parstren av bygden som sätter till, han är inte här är hål. Så sammanluknar vi havnerna generellt och färger generellt, så är färger generellt till vax i alla linjerna. Det var minskning från 5 till 2008 att det vax i Kotlafjord. Och det sker utan man aldersbalken från 20 och fram till 2020. Och hvis vi så till stränder som är en massa sammanbärlig bygg, så nu är undersöktunneln kommer, nu det blir parsta mer, nu är som TV så just amon, men nu minns det lättare 20 år skoj. Här är badnatal växer vid 93% av strand. Samsvarande Kotlafjord minkar vid 15% i aldersbalken från 0 till 90 år.
Så här och hette sjön en gång som är 20 år ska jag. Det säger så inte om hur jävn gången är lite men hette Gussi kommer stäfesta att i det senaste 20 åren så är Kollafjörður örvuse från Landenon, vid örvuse från Tórshavn och en sammanbärlig bygd här är vid Östne Rattlanek örvus. Det så där man kan stäfesta. Och ta för inte ordentligt in och kvita så är. Så nyhetsståan är att folk bor att det kan alltid i minka nekv och badnatal i minka öjla nekv. Så det kan jag göra det är inte som aldersbalken så håll trus upp efter det är inte man ska få så bröd alltid inte att jag vet inte ska inte bestämma men det är så inte det. Så hade det som hackståvan visar okon och jag vet inte, jag hade folk kunnat utlägga det här som det vill utfrågas ner, men detta ser inte gott ut. Så det är en gång över 20 år, och jag kan säga bara lyckat nämna, jag satt det första kolfarandet, från 1 till 4. 2000, hon tog vi 1 januari 2008, och vi satt till 2004, och 8 första vi snackade om det var grundstick. Bara stäfesta det, så ska det inte ske något om det så igen. Det var faktiskt det som jag hejade vid töllen, och det är allt töl för hackstående, det är bara halvnar. Jag vet inte om det var något så grönt. Några spurningar till det här. Färre böten, färre ung, så 20 år. Det må vara ny så. Jag såg till att öla grått. Det är inte något som rätt handen upp till en spurning. Stort av uppklarande så är det... Ja, och en är rivare. Jag kan lämna rundvisning. Nej, jag vill gärna, jag har alltid höra spurningen alltid. Så är det snarare. Alltså det som är alltid intressant det är rationeringspunktet i 2001. Och 2001 är nettopp akkurat har ju i sammanläggningen vär. Och jag alltid att det är tölande vöjsakon är att gången är som man är sen 2001. Det är också sent. Jag alltid att det kunde huxa att det kunde till det är. Men det är alltid det värsta vimmers. Ja, kanske bara en vimmers ingen annan. Här är några andra som ösnen har inte stått han. Ja, cheers väl. Jag ska jag har en vän om näkve gamla droncher hotla höra gamla säger. Kan se hackståvan till. Ja, jag ser hackståvan till. Jo, det här ser jag töllen inte, men förr säger man att det var en gammal dronker på mörkerna, men det är nog inte långt. Jag kan säga det från 5 år till nu där. Jag vet inte, vi har slett tjockt detta, men du sa aldersfördelen. Ja, det går som att vara god med folk där, förhållsvis. det är onkel gamla droncher på. Så här är potentiellt näckver ganska, jag vet inte. Fint, tack för att vi med oss spurningen. Här är inte fler som markerar än, så jag halt jag vid tacka för det. Ska vi klappa för Ben? Så var det forskvinnan i KF, Anja Aje. Mikrofon. Ja, god kväll. Jag har nog snackat på början. Jag får se allt så blir det nog ändå som Ben säger. Men jag ska börja lite med lite första sjöbo. Jag har det som är skilt alene så är löpt det sin skräck av folk att ta inte någon söndag dövra. Och jag har det läraren i skolan här sett att botten till fria så skolan gör. Spurte om det var en vante för att KF inte får vara till mer och allt det där. Och jag bara min arbetsvär. Här var flera dönsk kom ut land och sa att jag får hem med pappa i nekva gör, appi i nekva gör, för be utstickja nek. Så hade det något som vi inte till bygden. Och ja, det är Ben sagt också om. Och ja, som sagt så är jag forskare i KF och tog väl rätt ävne lusta sig inte från tog vinkeln. Och det är ganska naturligt att det är först ganska innanför utrott och skola att man lägger mest till det mycket. Det är ganska tej som är känlig och i bygden och vi har omframt att vi har vuxna väl manfall handbollen så här har vi dessa badhandbollen och det här vi söker det stora myntchen nu och det är nästan en årgång som klarar att manna sig själva alltså ganska gånger akkurat tjej 8 läkare och så
skulda dotter bors av ångstande, så vill man nødt til å gjøre av på. Og dette for sånn det räcka bästa lige sättne och det är det som det galtande faktiskt för bägge handboll och fotboll och kapprar det här så kanske inte bruk för det lugna någon folk och i samma altre. Men vi håller det att det är alltså KF, jag snackar säga för bygderna. Vi är ett li, vi är rykar sjöbo, inte såna jag mästariter som vi då yngst, men vi har alltid varit vi är som det stort till det vara. Och jag hade vi må bara stäfesta det att stövan fällan någon är hatteslig. Och så checkar vad det nästa. Nu har Ben nämnt några haktal och det var så gus jag minns inte kallar för det. Och jag har inte funnit tull för fotbollen och kapprauren runt om i landet men HSF har samlat in tull för fällan i Färjön. Över Gusnegelimer är kvar nästa kon handbollsfällan. Og her er KF nok snakket minsta fela i landet. Og tyrstige bøttene i Kotlafrid, la få bøtt spille håndbolt, altså de fleste som de spiller begge håndbolt og flåbolt. Men troblet er sånn det som sagt, vi der så få. Og et som vi halta øyla tøtninger vi kjer, altså at vi får folkevøkster, og den plasseringen for Kotlafjord, det vi lytter. Alltså vi har havnarna sådana för Jakob som vi där i kommunen samma vi, men vi får inte samstarva innan för idrott. Så här är det såna kväll i havnarna, det kommer inte norrefter. Västerefter, här ber helskjortet till affär, här är VF. Och på ett norranfyra, här är Sonta kommuna och så Öje, och här är och det spelar för så att vi öppet och det är för långt norr Sonta la norr Öraback skola och i Fjärraflöch. Så vi har faktiskt bara åkom. Och vi var nødt til at vi har blivit flere. Og ja, han kommer sin lenta ner till sånn det 4 måneder og vansar. Jeg vil ha lytte sted i en større kommune. Jeg nevnte nek som var kommet til Kottlar for her, og så gjerne sammenleggingen. Og vi er sånn at jeg er glad for alt det som jeg kom her. Men som sagt, folk, det er det som vi har bruk for det. Og det tar man ner lite steg i den stora kommunen så blir det länke över till skipanna. Och vi då ser och såna luska kampanjer för havnen där som man i samband med IMS där man och slä år havnen en bojer i Männing, en bojer i Växtre. Men det håller vi inte vi söker i den norra parten av kommunen. Och till det som vi då har bruk för det. Och så för ända så håller vi att ja, vi är nog spänta på att veta kvar Atlanten vill gröta från. Så att ni om med där, men vi hoppas att det blir också har hampla stor utstickning att inte vara 5 stycken här och 20 stycken här, men att man kan komma i någon boiling som det kom i uppdrag någon jag så nu är jag fått i Önfors men så när jag kan minnas så var det på YouTube det var så där under lojorna kom när man häver några hus. Där kan nog boilingar här som ung folk kan bosätta sig. Och man ska helst vara bänk för att det är för next stycke till att det ska nog färra och vi har väl inte bara bruk för stycken till de folkne som är här och nu. Men vi har sånt folk som atlasar ganska köpa hus som stycke om 1-2 år och ganska långt fram i tiden och att era familjer som är välkomna här till. Nu var sträntor fram här, 12 för sträntor och jag känner rättligen jag havna folk som är flott i sträntor. Tog att det är sticker och dåliga takt vi havna är det så blivit nu. Men vi tar som att allt lite takt vi havna men här är det bara inte värd så näck så jag minns gott att jag var baden att jag var signa på dem så något bullingren som kom här då. Att det bo och den näck till flyttar. Och det är så det här som är ju gott hvis det hänt i att så vi får bara att höjta av med det att inte skryta för bo i höjta punkter. Jag vet om det ska komma ett lösning på allt, jag vet inte, men ett lyft är gos till golfningar om att man kommer bröting och är snörsnå. Och det allra sista, jag nämnde också vid Kongsgör och allt det där. Jag vet inte hur det är vid Kongsgör akkurat, hon är så inte privat, alltså på en eller annan mat är det en Kongslandsgör och
Men här är det så nocka lent i Kollafjord. Som är skilda land och så är minne 5% privat gör i Kollafjord. Och ja, som man säger så när jag känner flera runt om eller vad säg och men som man säger bara vad jag säger, det vet jag brukar folk. KF kan inte bruka när kan säga och ja. Så vill jag gå se att det blir väl just. Ja, tack för det, Anja Vaje. Hon lång runt av paddlen så till får köra och spela den här men hon är så är det också så fänga det den kaffepaus. Nämligen till oss Norrland. Det är fint. Vi färra vi är i skrånne till den nästa. Och nu ska det snickas om bostädermålagar. Det vill ligga som fiskar sin rätt då i en alert men nu kommer så bojararkitekten blir vart om att gröja fra om målagar och utstitchingar och vad annars är och tapeten eller av skrånne eller av blotchen kallar det kan man vill. Cheers väl. Vill du ha en? Vad du har det? Bro hända. Ja, jag ska nog. Ja. Hej och god kväll. Jag kommer inte att ge några lyfter till politikerna som nog kan komma under lyften, men jag kan komma och fortälla lite syndrom vad vi tog så av bojarköpanliga öknon. Ja. Alltså kommunatlanen som det gör det 20 hon erkände ta iverskipa i styrningssamboje för hur vi planlägger kommunerna samman vi byggsamtekne och det som olja kjelet akkurat vi hesar kommunatlanen som kommer i till dagförda det att bygdnar och närom inte vidgör till att säga att bygdnar är enas område där vi så ser det och här kan man säga att det som ständer ser mest för Kollafjord är att det är en böndavirksomhet säger vindlet virksomhet gassaun fiskarvirksomhet och andra vindlet virksomhet och så näka om bostäder och mystiga virksomhet och småbåthavnar. Till lukka som de ser mest som man lukka som säger självande är det idrottavirksomhet och böten och allt möjligt men som sagt kommunatland och det är allt och lite eller öliga ton för alla bygdnar i kommunen. Och så kan man säga att byggsamtekten hon sjönde säger något om kvärt är löftet om de skörsnon och jag prövar så att för jöknen byggsamtekna nu här samband med 4 ögon med till det. Och här har också jag kom in och visa kvar ju ökigt tar vi tar om kvar ju ökigt är till att bygga. Det är faktiskt rättland jag ökigt att bygga. Men så vi först tittar efter Kollafjorden och landsländen så är det sånt som vi då har flera för norraste bygden och i kommunen norraste fjörder i kommunen och det är långsta bygd eller långsto bygder till ta vidare det allt om självväsende men det och vi att det är trutchar bygder som ger ena bygd. Det ger eisen til at det er trudja bygder som kanskje har hver sin identitet, og eisen ikke kanskje er misannast og i syne lille bygd. Og det kan være en liten avbjøring i samband med hver er det at man skal styrkjast, eller som man sier, hvordan skal man menna bygdene og i syne helt, for lykkes som er djeva Kollafjord en god identitet, eller et sted her folk virkelig liva og trivast sammen. Så det och vi att man nästan hör sig som sagt trutcha bygder och en öliga ett långt sträcka kan vara sin det tar först att sauna samman och få att handsuna att fungera. Och så ligger bygden så att fram vid fjörden alla vägen och det vill säga fjöll uppe i synar det kan ha avskan och solargång skugga vi skifter i mån till hur man kan stäsätta goda utstyrningar vid gång solargång och framvis det kan ha en avbjörning men eisen är att länte och av som fördon blir rättliga pratt och här vi krävs rättliga anläggsarbete. Det är ofta någon så dyrar utstyrningar. Och det är inte bara en flöte här man verkligen kan bara alltså bygga en arikva och bostäderna på en lättare mata alltså hvis man tar också alltså storkötten i mån till i havnen här det är rymliga flatta här är det topografin rättliga eller avbjörande. Men det är ett rucklandsla och särskilt att man kanske huxar in och idealen och alla de erbjudandena nej att ta flotta landslag som är här på och då är det studenterna mycket att man väljer öka ut till att bygga är man gröna länte i mån till att man arbetar
take go eller ta flotta landsläge som är. Jag också så att pröva inte efter kvart det som man kan göra. Man kan för in och tatta via bitcha och överande bostadslände. Och det är trubbelchocken är att vi Torsna kommuna äger en matrikel 203 C som är i bostadsrätt. Och annars är det som här i Sverige ja privat och annars är det landsgör. Till nästa synar där visar så bara hur jag prövar för joggenbygdna och hukta efter kvar är det lände som ligger som bostadslände och kvar man kunde byggt och bara för jag visar som vad det är för ökning. Hvis vi börjar in Signabö och Orangen så är det här ökningar som är maskerade i regionen. Det är bostadslände i det som man gott kan bygga bostäder. Så ja, man kan säga att kommunen kan få in att köpa lände från de som äger det och bygga också men en ofta en dyr affär är för hållt vi tar man ska köpa från privaton. Och här vi blev utstyckningen nästan dyr och grundstyckningen är här vi dyr. Alltså det är sort att finna det av vad det är rätta modeller att göra. Öljene och liknelse här är det. Så här ser ökningen som är i region och att den mittaste ökningen här, nu har vi omkring pekar, men ja, till så att den mittaste. Det är det här som vi prövar att bjöa ut i 2 mån omförande i fjör för att bygga Uberbygging eller rähus. Och grunden till att vi har som förrän, man kan gott göra att det sethus är sitter. Men Kollafjord hever ölen eller nästan mer parten är sethus och vi tog så och kanske det kunde vara en möjlighet att pröva att göra såna grejer. Uberbygging eller rähusbygging, nämligen för att kunna göra yngre borgare som kanske inte har så relevant futching på en väg att kunna kanske för en leja eller köpa sig en mindre bostad. Och här vi ja. Lägga mig inte kyrka. Ja, det är ju på. Att man reagerar, man gör en fjällbröttan bostad möjliga, så man gör en möjliga för någon örnslöven av bostaden nästan. Och som hemmer in ja så kom ja jag vill säga inte nöktande tillbaka kom in men det kom ett tillbaka in som här det var omöjligt så kommunen är färdig i samstarv vi så det var näka vi att där skulle vara lände gratis framåt. Och för vi gör det in vi check och i bottnarna så är det här ökne och här är faktiskt helt fint ökne så här inne check som gott kunde minst huxa och så är vi det piverskolan här ganska synd avbjörande att komma till överande stövan. Och så bara lite lugga vidare för jag visar här ser här ökningen så här är faktiskt rättland ökning som ligger klart till att bygga eller som är möjligt att bygga bostäder. Spårningen är kvärt ska byggas och hur det är som ska männa det och hur så lasten ska vara. Men vi det kanske helt samtidigt nu att det har vi gott att haft utstyckningar klarar eller bostäder klarar möjligheter för att bygga. Ja. Så också jag är fram till att han heter som är Lutsundren jag är immun till att man är en så eller heter en länkbygd och kvar ska man sätta fokus. I menar vi vill till hilde att det är gott att just mer bygging här i hästen öknen här vi check eller här vid bottnarna. Heter för styrka middelen för jag lukar som det här är nog snägg go vision som är här skola barnagar och så framvis. Men det är gott vi när kom bostaden runt om så att det har vision med blue styrst och trunaren kan ökas och i hästen här öknen och då är alltid som börjar stäcka att det är gott för och i hästen ökna styrst händan parsten av bygdene. Och det är nämligen bostäder som kunde göra liv, jöknen allt, samtökre, eller som man säger, till att säga. Om kvällarna tar skolan är stångter så vill det vara bostäder i jöknen som, eller bötten i bostaden som får om man har spelplatser och så framvis. Men att det är privatgör och då är det att vi går och gör en samstarv för att komma med. Man nöjer sig inte att få samstarv vid det som äger eller är festar av görne för att kunna få hållt vi näka i hästen öknen.
Och det är lite inte det som jag också jag visar på att han rei middeblen här på här jag också att det är gott att kunna byggt att rätt och vi här som heter Absingula fält ner och skulle man för vidare ut över till öknen som långt nu är då bostadsröster så vill det ha så här trutchplättan här halt jag vill tar näst om man får att männa bostadsbygginga och det blir ju bara bostad det kan nästan gott vara äldre det och framvis det som annars ska vara i bygderna. Men att koncentrera det och börja i hesten öknen någon vill helt säkert styrst om samleikan och i hesten öknen. Ja. Så var det vi utstyrningen hamnar på men halt i tumchat att jag och det här har vi eller det är blivit tas om. Det är ganska det som jag ganska hårt säger. Jag vet gott att man ska häva ett högt och så framvis men i 2018 blev vi hese grundstyrningen låta ut. Det är 5 år så gärna nu eller 4,5. Och det är ganska synd att ta först time man ser att ganska nutjo grundstycker än inte börja i och på näka att för undra en stor utstyckning att vi låt oss säga att det 20 grundstycken eller halvtrus grundstycken hvis det skulle det ta i tutjo och stanna uppbyggt den. Så är det ganska näka vi man borde för in att tog det efter är det reellt färre hesier bygga så att andra kan släppa fram ett. Jag finner tisdag in natten så är att det som stand och boja i lötna. Ja. Det är synd det. Ja, och då kan man ju inte planlägga och göra klart till bitchelöve och så förhjälta. Det är så jag vet att nära stanna. Det här blir vara okej att jag tänker en löta för att tänka lite men att planläggningen tar i gång. Men det är som flest är alltid för en gång som skiljer jag inte vill kan någon till av andra i kommunen just. Men som skiljer så är det en erbjudning till sommon att komma igång. Grundkänningarna känner jag inte helt. Jag vet att de som nölse vet att bankerna kräver öliga stora inflyttning och det kan vara först ta att komma igång. Ja. Jag skil. Ja, äsna. Ja, och så var den där utbildningen som äsna var runt i fjör och tyvärr inte bo in. Jag hade själv att det var en god alltså kursen en runt att veta om det var några AH jag pröva bitch och örvisa. Det visste så inte det gott för att det så äter sig att vara grundstycken man ska stilla efter men jag kunde gott huxa med horst äsnet här om det är pura ohorst att också är där bostadsmöbler in en sethusa bitching. Det är får inte horst ganska i mitten tekon som sitter där om det där var en homing om några äsnet huxar att släppa igen och uppe hos framvis. Pushar som en början ganska eller arman bitchar sethus. Ja, och ja, spurningar ändliga. Välkommen. Jag får bara inte ljudet om några politiskt inte. Ja, jag kommer bara runt vid en mikrofon bara. Här är oiva flera spurningar och till som sagt uppklarande spurningar tackar vi till hett ämne tackar vi nu. Är det andra generellt ting så tackar vi till sådana. Men här är det flera som markerar. Den första var kvar var det här Alloy. Jag tror det första era och så var det Jag vet vi om att ofta är utboende minst lika så dyrt som en sethus. Det är inte här som också får att fyra. Alltså utboende som i havn det kostar 2 miljoner kronor per fin några få kvadratmeter. Ja, jag går klar. Ja, han säger det att utboende kommer vara lika stora som sethus. Pura rätt. Men det också är nästan att det kunde vara leja ganska utlejning av då jag så att ung kunde så bli inna leja i första några år med det samla ganska pengar eller med det finna det om det är kolla för det skulle bli eller vad vet jag. Men jag vet det bara heter en tanke och du spyr sig inte upp ut om det pura utopi att huxa är där bostadsmöjligheter en setus in. Ja. Här är flera som markerar och till må ändla markera hvis det här torsdagens spårningar till framlundet tja Bertom. Den nästa var här. Varsågod. Tack för det. Ja, tack för det. Nu är det ju Kjolbur Höjvikinker och jag gick skola i Höjvik där det var färre bött i skolan i Höjvik än Kotlafyra. Och det är inte bara vid bötten i Höjvik som har sett för att Höjvik är tutschefalta så en egen skola här uppe. Och tog är det min huxan, tog är det var ganska helt vid vilja men då sammanluknar Kotlafyra vid Nölse.
och i allt ordentligt att han samarbete ska Det var bara samband med att det visste Ja. inte för grundgängar var för att det inte har byggt det. Men orsöken till att folk vill till högar och vilja till högar och kommer till högar. Det är tog att här är en ekva barnafamiljer. Tog är det så område Anja var inne att tog är det så område att man istället för att huxa en liten rejeplätter här och en rejeplätter här och tog vart inne att trutjar bygder är man för in och ger en verklig utstickning. Akkurat har man orangefarva och rundingen och då är här kunde faktiskt vara nog så väl större. Och tar man fer efter den där utstickningen i Kotlafyr, hvis man verkligen vill näga i Kotlafyr och vill bryta gångna och få det lyckas gångna till döms och stronton, så tycker vi och du är arkitekter, du var mer om den är, så det är rättliga samförd om att det kräver en utstickning och en 100 grundstickning eller sådana. Absolut vi kanske samma vi bostadvån där som man ger alternativa bostäder som tid huxa här. Ja. Men är du inte samtidigt med hvis man verkligen ska få vuxna i Kotlafyr så må man ordentligt hade sätta späkan nu. Jo, jag är helt säker. Helt säker så det pura sant. Det är pura sant, men så halt jag ett annat som är ganska i hoa spyrja Ben och Jan om för grundgivningarna är över till. Halt ganska det imska grundgivningar, inte bara det att manglar, men det är näka vi hur landet förjar blivit på det. Alltså det att Stenter och Ronavik kommer så tätt på havna, ger eisen en avskan, eller har en avskan kvui folk ganska helt för att stränder en eller ett spurningen inte lika stor och i kolla för på samma sätt att det kan halt ge en grundgivning och det kunde vara ära. Vi ser Luka kan uppfylla på spurningen och själv och Jan är näka teckneborn någon vi då ser stora utstickningar att landa i Höjvich nu och Archer Hamri och så vidare. Är det näka att teckneborn som minner om en och går sig en större utstickningar att landa i Kotlafyr? Nej. Det är det inte. Ja. Ja, du kan gott tacka Luka han arm för att vi är listan. Tack där bara på den vägen. Ja, nu blev det vuxelmoin, men vi pjör sig väldigt länge. Vi kommer nog till att stämnes här och här är det stora utstickningar så 20 år nu till att utlägga fint och det har betydligt mindre omsättningen till kommunen och mindre orska att göra det. Så det är inte här problem här. Det är nog stickningen som manglar. Det går sig moin. Nu spurt du direkt. Ja, nu också är mer grundläggande det som jag säger att vi spurnar till nu Janne. Det är ganska kvad är grundgivningarna i fyra att gången är det kan bäja det manglar utstickningar men kanske är grundgivningarna så som hur så förjar hur utvecklas sig också är isen ger en avskan men så han inte bara. Yes, vi får över nästa. Jag var här ute. Körs väl. Ja, min spurning är mer om att här vi stitchen här inne så det blir ut. Att det ska vara grund. Först går mikrofonen lyset att här. Okej. Nu är det husas med själva i bitchen hus och jag är ju själva hus och jag vill inte sagt att folk vill ha grundstick och bitcha så in i huset. Det är för det första rävliga dorst i det och det växer bara. Och hvis vi skulle få stitcha som man säger så ett späkan och ge 100 grundstickor. Det tar minst en 30 år och här stannar 100 hus. Tog att folk undervärderar hur snägg arbete och hur snägg det kostar att bitcha så in i hus. Så ska få bygderna växa och ska det halta. Så ska det vara också som man ser inne bostäder och det ska bitchas till bäge till gammal och ung. Så här är det så far i bandan exethus och i Kotlafyr. Och med en parten att det är fällt för gamla folk. Du vill inte ha en fucking äldre det. Och ungen kalfringer tog med till havnare byggva. Eller näkrästes, då vill jag byggva här. Så går så få vi de äldre ut ur sin hemma till att sälja till sina barn. Och allt så. Vi behöver inte mer bort. Vi har nog och folk sova i kammaren om och appan och allt så. Bara fyra värre. Det manglar bara täcket över hötte. Men reglerna är så svackliga det. Det är inte råd till det. Det är bankan i större ökning för en av kvartland. Men lugga. Det fyra att vi helt och bitcha utbor och till alla klasser. Så att hvis folk vill ha sett hus så kan de köpa det från mamma och pappa. Det är för undervärdera lalladne, gossenek, arbete och gossenek det kostar att bitcha ett hus. Så är det. Yes, tack för att du var med oss innan. Jag hade vi hej du kan kommentera. Nej, jag tackar för det. Du nickar och tackar för det. Yes, vi tackar den nästa. Nu snackar det snägg om att det ska vara utbud, men det var det utbud här så inte man öst till att få det. Det som är äldre är drävla men som är själv är. Det är stort hår ratui. Äldre utbud så det. Nej, vartar utbud. Och vartar utbud, ja. Ja, så man kan få slutet så hjälp, man kan klara sig själv. Är till dem för ung till att komma äldre har att samboende visst ska vara. Och så är det att tattna sig är det gott stä.
Och kom här i ljus och här är sol och här ute här är utsynne. Ja. Bra. Så då hinner kan det. Jag har höra. Nej, jag vill inte säga till det. Jag också bara, det är gott. Du får inte höra. Ordla gott. Ja. Och ett input. Det är inte mer flera folk som markerar på en väg. Jag kan lugga också runt en liten spårning av till tog inte har varit nämnde jag här touch stitchen och Hamrabö den utstitchen från Achan här som ja då nämnde jag helst när de touch är framvis orört och en 4-5 år att nå samstånd som det var ett lust grundstitch. Hur kommunen och ombuna att göra något aktivt vid de stitchen som än inte är färden och lika som och i produktion framåt den huset för jag brukar nog en rundåring. Att man gärna vet ja. Jag också bara, det är själva mitt bord, men jag har alltid makten släpper så här. Ja, jag arbetar stjärnarskursen. Vi tackar och av att de som är vid Shady och annars år vi kommer alla en utsikt en gång. Och vi är ju igång vi att kanna kvui som jag snärstitchen och stadigväck lite uppbyggt. Och till en öliga drickprocess hvis man ska för under att täcka stitcher attifrån fältet som långt jag är dig. Det vill jag dig som oftast inte. Och hvis det inte vilja så är bara en annan möjlighet till att kommunen stävnar dem och för ratten och kräver det att han vill. Och till en drick och tung process. Men vi drar så länge vi kunde att göra det frivilligt och bjöa fältet att köpa stitchen efter hvis det inte har atlander om att byta. Och här kan man göra vid gång vi nu. Vi spyrja öll som har stitcher om det att byta och när det att byta och vi drar att få det här att se och tydligt. Jag kommer in när tog rätt land och vi fotjing och annars sort. Och annars bjöd kommunen sig till att köpa din natur. Vi köper att stitchen in natur som inte är byggt ja. Och först tack för svär Magnus. Vi då finns ju två markeringar så Johanne. Vi tackar det först och här nere i mitten här. Hej, har jag kan säga. Det är ute på när Hamrabö här hade jag grundstitch ut. Stitcha ut grundstitch. Bygg vi tatt vi här. Och jag såg ju bilar köra åter fram alla samman. Och det är om man för vägen är grundstitcher kan man skjuta gröt. Och nian för här mål kan man gräva moltna väg. Så täcka där och skjuta gröt. Om man för och kan gröta väg så får det gräva moltna nian för annan väg. Så får det köpa gröt att gå nian för. Alltså hej det är just husen bitch klar. Grundstitcher bitch klar. Så det är klart för att bitcha. Och kommunen gör det här samman. Jag bor på svärmat här. Ja, alltså det är ju så att det är helt säkert en möjlighet att göra det. Men jag håller mig minnast, jag helt någon rätta med, men jag håller mig minnast att det var något vi kostnaderna att göra och grunden till att man inte gör det helt bitch klar. Det blir för då som den köpa. Jag menar det minns, men också man rätta med vis. Borde spela kan riva nicka så vi tackar till för gåva vår. Vi får att göra spida sin dropp nu här i Florida kom på listan att ja, det är så. Inte diskussionen. Nu kommer hon rätta läcka fingrar. Vi är för höjt att de halta spårningar nog stått här och precis här. Så vi kommer syndra jag listan. Det så. Ja, jag skötte av till inte spårningar bara vi märker till Birstå. Bilen säger att det är väldigt som hon Ivas drog om man skulle färra igång till en stor utstickning då det var next stitcher som inte var byggt där snära. Men här är alltid värst att det har i hoa, särskilt värst att det har i hoa. Att från att vi kommer på Torsa kommun och 20 år är det klart att byta. Så det är ångat att få köta varje gång. 20 år gikta. Yes. Vi färra vi gör det. Att tacka oss av Vimmarskänk. Det är som sagt Florida listan så jag syns kött att vi må ösna vi är i skråndet till nästa punkt högspunkten men det har så han i huvudet att köta stått på några ställen. Sina. Alltså för lunch så att du säger här vi att John du skulle stitchen var bitch klar. Tog som Dennis nämnde det är röliga härst affär i halt vi är så stort projekt som är bitch som egen hus. Men Astronton är det bitch klart. Och tar det lättare affärgång och tar färra folkgång. Det är ganska tant största förringen av folket som är har köpt och halta till att kunna färgång men kunde inte färgång. Så det är ett störst problem. Ett annat är halt är isen att det manglar det goda sövnar i Kotlafjord och till kommunen vill Kotlafjord.
Det är helt inte att kommunen utstrålar det och tog är det heller inte attraktivt alltså tja folk som kanske omhuxa att flytta utanför havn att allt kunde inte bygga i havn men att de så väljer helt Hösvik eller Stränder eller Tofter eller långt ärstand till Kollafjord simpelt för onsamt. Ja, att det var också ganska mer en övermärkning till notatblocken. Som sagt, I halde tempo jag sitter uppe för jag vill komma i köknen så några övermärkningar som möjligt. Vi tar den nästa och var här att vi jag tror inte listan så här. Och ska nog släppa fram det. Så ja, nu snackar jag om att det var för dåligt att göra bitch big. Alltså jag vet inte hur tid också är. Tror att mer vitande att spranga gråta bort om man vägen och köra in I fjörden och jäktvin. Och så gräva ut ner för vägen i husarbotten och köpa gröt. Att det ska vara billigare. Det är inte. Och självande ska man göra det. Bitch big på en väg. Så när det jag har köpt tvärträger inne. Och I gosset och öjna, lägg till möstes. Blev bjöva Torsarna kommun och säger nej tack. Till skolatrunden. Hon säger nej tack. Så jag köpte den. Och det ligger inne. Och så har vi hälften av bitchebygg. Och I halvdelen sen gick 5 eller 6 år när det var godkänt. Och så blev jag pensionerad och nu ligger det som det ligger. Så långt detta. Men inte då att kommunen säger att det var klart. Och det var säkert klart. Och så skulle de vara ute av matikstånda vis ner. Och vi spurte och jo, det var färd. Nå så det inte matikstånda. Det var inte kommit. Nå så att det kom till början. Så spelades en öjne till. Alltså, hur blev det stäcka? Jag fick veta att det var vid en horn. Att det var en rist som manglade en löp. Och det skulle stäcka. Och här lät han minst I 2 eller 3 år. Så fann det matikstånda. Och så ringte jag dem och tyckte sig när fan det var liot. Nej, nu det som vi tar såna kvarter I handen och pitching och färger allt. Vi tar inte tog, vi kommer I köj nu för det. Och nu är jag pensionerad, nu är blivit 5 år fjärs så nu är det som bitch. Tack för det. Oj, då tror jag den. Boar. Och kanske spjå en att köpa för. Yes, tack för mycket som stannar så täckt då bara du. Jag loppar jag kan ha listan men det vill inte glömma att gå. Jag bara kör på spårning. Ta undra med att man inte kan ha en öppna lista. Så är det folk skulle sätta Grundstyrelselista eller ja. Tog att nu har som steg boja och nästan 16 år en lista och så kommer grundstyrelsen och så blir det bjöa ut och så är det sält och så är det lucka. Och så blir det nökekort innator och det är så sält för hackspående och det för här för öststycke det första stycke för 300 000 mer än vi köpt och fyra. Och det halt är så långt ut. Jag kvui helt och man får lån till att bygga så hus. Det är knappt 300 000 där. Så det undrar mig otroligt mycket. För kan svära. Ja, tack för det. Och också man kan få svära på det här. Vi tar upp någon listan för svära på det här. Ja, jag inte vill själva listan heller. Jag vet inte hur jag kan svära på det. Ska du? Du kan få mikrofonen som är vakt med. Det lägger. Ja. På listan här blev vi avskaffade till en garage nu. Och det var nämligen för framskunda processerna så nu har vi låta ska för det en utstitching. Och det var så att han utstitchingen Hammarby det var inte jag låta kast. Och meningen vi är man melda till helt än när man har en bylista till att så är det som har törv en stitch här och nu som melda till och inte det som ser där en bylista att det kan ska få bruka en stitch om 2 år. Så ända mal vi man har låtagast helt en bylista till att få det gänga skottar. Så kan man så diskutera om det gång något kött och det gör det inte. Men så har vi att just här nu att vi har brott reglerna så läs att stitcher som tar vi nu för runt en module stitching så får folk inte shade på stitchen till få en rätt till att köpa stitchen och så får det 1 år till att komma vi öllon vi skitten så vi kräver om footing och så att man alla vi bitchmästare och en sån och inte förrän det kommer vi öllon den vatten som vi ber om så får det shade på stitch och ta det så klara färre gång vi har bitcha vana vid den. Så vi ger det image för röna för att gänga shotare och ta en module stitching en för chamber så vi tar lastren och vanligt för att gänga sin shotare då.
Ja, det är selt i friare själv, ja. Så vi hade ja. Kommun, alltså den som köpte näst för. Jo, det och i sommar för har vi just det. Och i utstickningen som har vi lite när hade inte har varit fler av billistan någon. Alltså vi hade uttömt den listan som var det som hade meldat till. Det var ju fler som meldat till. Och så kom det löpande några stickor inåt. Det gjorde att Latoina, det gjorde Eisen i havn. Och i sommar när man för någon här vi så valt att sälja till sticken i friare själv till en utstickning som är Leo och Locka. Jag kan säga att i Klinkerskjöten har vi låtit några stickor ut i Sørstevike, i Artjon. De blev låta ut efter tog nutja lodakasten, där vi då samla en 6-8 stickor samman och de är så låta ut vi har folk melda till lodakasten. De är inte sålda fria själv. Det är ganska mycket framtida löster och ösne för jag kallar för. Ja, det är alltså jag råkar vet du och det är politisk signal nästan jag har det area man inte sälja stickor fria själv. Okej. Fint. Vi får av göra. Tack för det här Sverre. Ja, du kommer på att jag ska lycka först här. Ber tack du på hesa. Jag har fler mikrofon nu. Du måste vara nästa listan. Ja. Ja, nej. Vi märker till själva kallar för färsyra. Man ska snacka hinna syna ösnen. För några år sedan Arvid kom på Janna. Ta över en stor utstickning hinmen. Och han blev stäcka där vi kom på Janna. Det är inte byggt här i Sujan. Och här blir byggt näckhus och näckotillflyttar. Och näckvattnästen inte så här. Men här är så känt på nära mat här. Så är det ett andra trätt. Här är det fri och ökare i det. Det blir inte nätt när rivliten så att det är. Och det är... Jag tog bara bitte ökare, inte fria ökare. Här är allt möjligt annat och här är flera andra ökare. Alltså här det är så att ökare är att man nu kan nästan vi över. Men man spärjar kvöj i utsättningen allt det stäcka i tal. Det var pura klart att bitte är och det. Allt var gjort klart och det. Så det stäcka knappt till att tror vi kommer ut till sammanläggningen. Ja, jag var inte kul för svära på det här. Några byrås luftkarn. Nej, vi måste inte ner i arkiven ganska först för att svära på det här. Jag bara vi mest det. Det var det som hände såna då. Jag heter så notera kanske ankor för skrivit här framåt och kvar blev av tog Atlante. Väl, vi tar att förstottar ur salen att rätt. Och vi får gå till nästa punkt. Här bär här att i alöjne. Fyra här. Ja, nu är det så här att Torshavn kommuna titta stannar ju för öllon här på en här och vi är ju direkt kapping att vi går inte samman ber och med Klinkerskjöten och så där. Det vi är då släckliga attraktivt som det. Men vi måste att få folk bekväma på när. Är det helt avlöj att man säger till att vissa bönder vill ha sin demar att det blir så dorsta bitchada att kommunen så teker det täppi på sig. Då är så helt man går så tar borgaren och bygden i stället för för att lära kommuner. Det är att de missar där ur kommuner, de missar där Skövde, de missar där Västmannar och norrrätten i Värstannes. Och att kommunpengar inte ökar för resten av livet just först nu. Och hvis en kommunen är bara kunna titta lösningar av staten, alltså bönderna bara på det så tar vill ha, så kommer det finna näcklente och storlente just. Är det möjligt? Ja. Då blev det Björkfrøy. Ja. Det är nog en av försöks att kommunen har schemel till det. Det är kostpriser, det visst det ser ut. Tog röjnegreisen, alltså hvis det tar utsikterna som gör det nölse, här är det stora trubbelage. Det är inte för sammanlukna kottlar för nölse, men röjnt jag kallar nio så bölja som öl så finns det inte ner runt hur man förstås. Då avskräcker vi nog till GVV och kantstenar och allt det. Och till möjligen sådana man ska få in i e-paint, att man sätter färre kröv till en utstickning. Men alltså, loven lyckas som säger att det ska vara kostpris. Det som är så inte gott att det gör en bygden. Man ser att här är stickor som är billigare. Men det ser sig då till att det är Hanna kommuna så vill det hukta sig till mer ett att dog göra och ett lite ju själva efter att vi ska undergöra det. Det är alltid mamma bara stäffest. Yes. Så tackar vi till ha annan spårning att rätt. Ja, vi är 4 botchar och den ena brodern och han
fick ett stycke här ute, men han tömde ju lugga alltid att det tog näck för länge tog. Och tog flott till han till Havnar. Och så och en annan batch vi har vid helt det att sethus var näck för största bitcha på den vägen. Tog huxa vid att köpa en uipo. Men här var inte Kotlafjärden, här var ongar planer framöver om näka som helst. Och tog måste vi ösne för att Havnar och köpa en löjlighet. Men vi vill gärna vara i Kotlafjärden till att här är allt som alla bröder har gynnt runt om KF och i flöjde herrans år. Men här är inte att sätta bygg på. Då är vi alla runt till Havnar. Ja, tack för hälsa. Vem är sin namn? Börjar lycka hotla svär på. Jag hade nog så säker på att för några år så rönte jag på bostäder bitcher. Att jag byggde ett hus över lejbostäder. Men det är ett nice inte. Det kommer man så prova att. Strav för dig. Ja. Vi tackar som sagt alla sjukt och hästen om färnon. Kommer ner ifrån. Järsva. Tack. Jag snackar så dansk, men förstår godt her. Så min kæreste og jeg flyttede her til Signabø for 4 år siden, fordi vi gerne vil danne en familie og starte forfra, kan vi sige, i et nyt land. Det der så lå på bordet der, det var et hus vi købte, som i dag for os ser alt for stort. Det vil sige, vi kunne godt tænke os at bygge et etplanshus i stedet for. Men der er ikke nogen grundstykker at bygge på her i Kotlafjord. Det er det ene problem. Det andet problem er, når man ejer Ogden i Tórshavn Kommune, så kan du så ikke få lov til at få et grundstykke, hvilket er et kæmpe problem for os, som godt kunne tænke sig at bygge et hus. Det vil sige, hvis vi kunne få lov til at bygge et etplanshus, som vi gerne vil, så vil det frigive vores hus, som vi så kunne sælge til en ny familie, som gerne vil have børn. Hvis vi så kigger, hvad der så er muligheder, så kan vi tage til Kuivik, vi kan tage til Vestmarne, vi kan tage til Strente osv., hvor vi netop kan få et grundstykke med det samme til en helt anden pris, end hvad Tórshavn Kommune kan byde, inklusiv at gratis børnepasning, masser andre fordele. Så for os er vi ked af, hvis vi skulle til at flytte væk fra Koldfjord, fordi vi er glade for at bo her, og vi vil gerne blive ved med at bo her. Og derfor kunne vi godt tænke os et grundstykke, hvor vi kunne bygge et etplanshus. Ja, här vill Skipa sen det manglande flexibiliteten i Skipan när man att inte skifta bostäder runt i som kommun och alla märka som där Skipa till er. Jag vet inte om vi märker att det här är från Ångstaden. Kvar är det här? Är det till att Magnus? Ja, det är väl. Att det är riktigt nökt att törna till den som inte har, som älskar nökt att törna till den som har varit förvis och vill det uppåt det värre. Men här vill appellera till flexibiliteten, ja. Ja, och här kan man bara säga att för varje strivnar än det är det. Nu ber det faktiskt till hvis man är i en hus som man eller man kanske hellre vill ha något annat, så kan man sälja till husen, och hvis man inte äger en hus så kan man skriva köpplanen eller grundstycke kommunen. Så ska bara säga näck. Där ska man sälja först och annars ska skriva köpplanen ut. Då kanske väl ändå ta gott i princip, va? Jag säger bara så här, ta ber till att göra vandrarna. Men då borde gå ut när väntar. Lejer i hand lokkost. Yes, vi fick ut för en skissera problematiken utötsliga. Tack för den spårningen och vemmerskisen här rätt ifrån. Och vi hade vi från klappa för Birgit då. Heter att här vi något i hästen för någon. Och som här nästan nämnt utav en björn välkommen Johan, här är ett enda spårnar ungefär här som till till att sätta spårningar brott, och visst det föll att det här morgon på hjärtat med och och bränn inne vid tog, så är ett skott efter börsen det här som jag lagt om med fiskar och sniggar som något annat. Från bostäder, trobolagan, målagan, kattlagan och vilja, så färar vi till den namnsfröjliga och tillböjen i kommunen, och det här är så tränarsjövren Jan Peter Hense. Så. Ja, namnsfröjliga tillböjen, skautehus, allmänna synder större meira. Och jag kommer att fokusera på, inte grundstyr sådana, men sjåan bottna vägen, eller fram vi här vi atlar här allmän funktioner i bygden, för så vidt är det nästan atlar utanför dem. Det är skolan, utav det här längs i Mjödlen.
där stånden och allt namnsröjliga som Conny sände för det. Här lackna, här skoutar, här samkomma och kyrkogärden och egen själv som det är aktiv i öknen. Och detta är så man kan säga att det är närmast vi kommer att mista i Kollafjord. Och det ser så ut i det. Och här är det ting som vet som man säger instjocken och det är så särskilt detta ökar vi skådarna och fritidsskolan och så att här är det ökar. Ja, det har det så kött. Jag vet till andra kost. Det som kommunen har brukt för det mot till Berget Danstonen och fritidsskolan till faktiskt fler i höllen. Vi har där en vuxstov ute med det här med bolla som inte var människan här. Man kan så säga att badnangarden shot om det är like badnatal så badnangarden faktiskt för lite. Och fritidsskolan är isen i höllen som inte är nutrihöskande. Först vi samman vi skolan som vi lägger fram. Men isen tror jag att skolan här kommer att ha förskolan. Och det är sådana rokeringar kan man säga i badnangarden själv, men isen till att fritidsskolan ska förhålla sig till en årgångaträd. Och inte är så att vi får samla allt till verksamhet som hör till Kora och fritidsskolan och sluppan här i Snöchen. Och ta snacka vid att ställa mellan 240 och 305 meter som vi skulle ha. Och jag kommer så åter till hur vi kan söka ut. Vi har haft nästa samskift i eisen vid skådarna omkring Tarra hus och Tarra inte eisen är byggt ut. Och vi är som man säger en relation vi leja skolorna som vi kött vanligt att få skifta ut för planer. Och så när jag skriver stämma nämnt ni vet inte det är Trina som visste jag några initiativ om att det ökar eisen blir mer aktivt imot till Bygdalöve. Det vill säga att öka fram vid ånne och ta byggningar som är i här kunde vara parter av någon fällagsfunktion. Vi har alltså just ett lite, vad ska man säga, uppskott till hur ting kan se ut, det släcks livet. Men det bygger eisen på kvart och är möjligt och imot till byggsamtäkterna. Och byggsamtäkten och det är samskiftet vi har haft vi skådarna eisen vi lovar att komma vid några kontrollen på kvart är det som blir till att bygga. Och hvis vi är ute i öknen som är uppe vid Kora, eller mittlen Kora och Sion, så blir till att bygga en 405 meter här. Men arealen måste inte vara mer än 200 meter, 205 meter till Amsia, i 2,5 kan man bygga 405 meter. Det samma blir till att bygga i öknen här som Skådan, kommunen är vid fritidsskolan. Här blir till att bygga 405 meter. Eisen i arealet på 205 meter. Och det är egentligen 405 meter är faktiskt det som det är byggt. Det är alltså att byggningarna som är det och skolan. Det är 405 meter. Man kan så säga att för lånen i det, alltså totalbyggningen och skottabyggningen är cirka 105 meter. Och i verkligen blir till att bygga boar upp i en areat. Men det är bara eisen till att sambytja hvis det är en fellagslöst man vill ha. Det vill säga att det är möjligt att bygga två självstående och man kan bygga samman. Och på samma måte vi trinnar öknen framan 4 och så vi är så väl till att skipa temp som matar. Bara inte man kan säga det deciderar byggningar. Det här har vi så tecknat ett litet kort på. Och nu ska jag inte närmare med den skärmen, det han har flott sig. Men ja, men detta kan säkert säga. Det är en skitsa som man kan säga, den första rönten vi gör det var att få blir till att skipa en byggning mitten Sion och Kora. Och det skulle så vara dömt en fritidsskola. Här som byggningen svärde cirka 245 meter, så det är inte fotla 19.
Men det ber til, jeg vet ikke at jeg her, i Tveimen hatten, flytta parkeringsplasser sin til nyan, så flytjarskolen færre stegna spilleplass, og hvor annars vi heta skjerma, men vi vet at satt i årganger for ut i forskolen, så blir til å få vokstående med båla inn i badninger. Tillykke som ideen, og så at Hesenbyggningen, hvis han selvståbæra, men det kan eisen være sammen med skotten, at det kan være en parster av avlastningene og bøtmuseren tørve og kvart av søgnen som kunne trekke seg etter i hentet bygningen. Flytjarskolen vil så eisen være karmer omkring utenke, altså ungdomsvirksomhet. Så hese på bygningene kunne bygges sammen, det kunne bygges i 2 minutter, får det opp allikevel. Du kan göra det på handen. Ja, det ska bara kan jo, jeg tror ikke. Ja, kan jeg tjekke efter. Hva du da til? Ja, det får en digger. Det som Trina en funte eisene i mynden gjør det verst vi til det faktisk han vekkere gråbrykven som fram vid i Romana. Og at en måte et øke som egnet til en mistiger funksjon. Det være seg til hunna og suna og spil. Omframt at det en gongefærlig nye vi ånne. Men dette var mer for jeg viser kvart i det ikke det? Enda stryker da. At det ber til at bytja meira i hesten øytsnån og dekka han tørven som bæg kommunen hever, men eisne bygda løyve og skautar og så videre. Hatta vet jeg. Ja, Jan Petter, vi er bare standard. Hvis det spurningar til framlønna til just ha å se, så det at markera nå, og inn her at det ferdig bare ut i mikrofonen, så vi tar høyre øyne hva vi spørst om, ikke bare svære, men også spurningen. Kjør sånn. Ja, hei. Jeg halte at det viser seg å være rettelig oambitiøst da man bytter en fullstendig nødvendig badnager og vokstå, at man man visste Arne ble spørsmål ble sett røy at han var for løyt. Det viser bare hva det for tankar de tar om godla hører aldri. Og så man skal helt høyre hva de færre gjøre i mån til hva de kunne gjøre. Det mer avhåvert, vil jeg sagt. Så ikke bare hva vi kunne færre gjøre. Og helt mer avhåvert hva de færre gjøre. Ja, Jan Petter. Ja, jeg kan sette for å si hva jeg møter gjøre. Hitt ble så en politisk spurninger. Men man kan så si at innskje fra min fyrsetning å få samlet alt til annonslige virksomhet her. Og nå går vi nødlån, men det ikke nå. Det rett. Ja, god kvalitet. Jeg var selv at da vi kom til her, så var jeg her i Kotlafire. Og det ikke absolutt ikke nøktene det som Og vi har haft imiske interesser som økene her, som de suttja. Og vi har haft nekva funnet vi skådene her, og for å finne løsn, for at diska det så vi får en løsn som fremadrettet. Og vi kommet her til nå, jeg vet her en mulighet å løse det, men det må gjøres, eisen som Trina Estrøy sier, senest funnet, jeg kunne ikke være ved, at Jonen også gang, at her et øke eisen. Jeg halte man eier å finne en løsn som dekker fremtidene, vi eier den trunnere øke, og så få løsn hette. Og kanskje det neste funnet som vi kommer her, kommer at sier hva det atle, men jeg halte vi skulle, som Jan Peter, han sier samlet sammen her, og jeg halte vi må eisen komme her til at det er rafesting, og for at det fortsatt skal til, så la oss at det er
att det är sömter här ute till bötterna så vi får samla samman som är bättre än vad det är. Det kan vi känna som politiker att det som är det här ute det är absolut gott nog. Och det skulle längst än vi görs men det är inte försvärd sig själva. Och då är vanligt att vi kunde komma mål vid hästen och Arnon så att vi kunde komma till att detta blir lösningen i hästen och öknen till dagstående ökne och till det virk som ska vara här. Samma vi tog få en uppskottet som Tina kommer vi med skapa ett tunaröj i eisene till bygden. Det kan jag säga så politiskt. Hvis jeg lykkes skal de på i spurningen, det har vært lykkes som røv fram under, det er ganske lyst oambitiøst, det som man legger ut, eller setter ut kors. Hva sier du til tankeretisen? Jeg kan godt vikenga da, men det er eisene vært en tilgang i hessen malen, som har haft tvær dimensioner, det er en politisk samtidig, men man nevnte det. Och så är det eisen till att man ska nå upp samarbete i fina virksomhetsskåtarna här, att finna en lös som alla följer att det får näka och att bygden får näka och att näka framtida rätt. Ja, vi tar en spurning att säga här. Ja, det är den tjocka. Ja, måste se om det är till politikern eller om det är till embatsmannen. Jag har skåtarna att göra och detta här är för täckar inte törvinns av skåtarna. Tog att skåtarna här var patruljerum till gåar här bänt. Och att skåta huset här bänt har så öarna går stora tutning för bygden. Tog vi det är inte som havnen här och i massor av restauranger och hus och tog att färra alla ställen så här var arrangementer men vi har inte kolla för det. Vi brukar skåta huset till alla arrangementer som folk färra in och vara här bänt. Och vi täcka tar vi det flagg där, tar vi det här förskällt och i Kotlafyre av arrangemang och gott kolfara och bygda löv, så är skåtehuset en öjlig middebel till okkon att bruka skåtehuset. Och hvis man gör detta, så har man lagt allt till skåtarna, så har vi inte nekv allivet av, så vi skulle ha 4 patruljerum. Och härtill har vi en törv av att möjligt ha ett höll vi det räknar vi kunde bygga samman och vi har just en teknik i 2005 och 2008 här vi har sökt kommunerna om att bygga detta samman det så just när tägen här vi manglar täglägen där och till tror jag vi vill ha ett felakshus här vi har överhattarna här vi har patruljerum här och kommunen har underhattarna här och kunde bruka det till sutt och men det har bara ångat det finns ju svär från kommunen att vi har sökt om byggelev aldrig. Utan att vi blev skälda ut för såna kostar så två så gärna. Och det här är slett inte något som vi inte här tror jag det här vi får inte kunna klara detta hvis det blir bara kort veck och skottet blir så pickligt som det är. Det har varit väldigt törv. Och jag syns att hvis man ska göra detta till att trivna och öka och det var ett eller annat här på som vi skulle ha i bygden. Hver skulle folk färra hvis de skulle få sig en kaffe och för sådana. Ja, så vi skåtehuset uppe. Och det är för att vi att arrangera allt i Kotlafyre vid bygda löve. Och så ska skåtehuset vara en middebel till allt det bygda löve som är här i bygderna. Så det är öjliga viktigt för oss som Kotlafyre att vi har ett hus här som är ett trivnahus för bygda löve. Ja, jag vet inte politikern eller embatsmann svära på vad gör det vi ska där? Ja, jag har inte någon intention för oss att göra något negativt. Jag har det att vi kommer här till nu, att vi får nog att finna det av hur vi löser det så att vi får en lös som täcker bäge. Det är det som tid inte och tar vi måste finna en mat att göra det på så tid får täcka patruljerum och vi får samarbeta vi finna en lös. Det är det som vi får arbeta. Ja. Ja, så kan stå tagan på året ha i det som vi gör projekt någon. Jag ska bara lägga teatret. Jag lägger teatret att det framvis bruk för hans byggning. Det är så att allt snurrar sig om en felagsbyggning mellan skottarna och kommunerna här. Det faktorer här när är. Vi tackar en själva spårningen att först är det. Ja. Nu tar så att de har samlat allt och till fint och här är skola alla glada om skola det har en vissa mer skola scoutar missionshus lacknamistö badnagaror men samtidigt så gör man ett vattenverk här som
en fyrakanta en stora byggning som fyrakanta och inte en och vinter ju mitt och i ödlon här. I stället för det att nu vi har inte en gång att lakna kolla för det. Och man kunde byggt lakna visst ut, men det kan man inte mer. Det nu har man byggt ett vattenverk, det får inte ha vattenverk. Man har byggt det mitt och i ödlon här som fullt av visshemmet borde vara. Det är alltid förtjänst. Ja, jag var som till Jan Peter du ska svärva till några andra som sen för mer planläggning av Örnsla. Ja, inte helt annat än att så han tandbyggningen som är här där han är inte så nere. Han vill inte ny. Men uppbyggningen av lakna hus nu till normalt. Ja, han är helt rätt. Jag vet. Ja. Jag vet inte om du får näka från kommunen jag svär på att jag Gärsta Soffe så kom. Nej. Hick. Ska kolla från nämnden svära stått på det. Sövan om att det var rättliga kritiskt och det skulle göras här och nu. Och vi visste till allt i världen inte att ställa det här. Det tar mittdeplen och i Kotlafjärdet. Lika som det voxbottner är mittdeplen i Torshavn kommun. Eller Torshavn kommun för så vitt, men i Torshavn. Man vill inte ställa ett vattenverk här som det är mest attraktivt att bygga ut till ära häntläggare i Kotlafjärdet. Så det är och här vill jag säga att det är ett mål som vi är öliga harm om. Till bit var det inte hårt. Som annars är ett kräv tar man ger näka som helst så ska kolla för konferensen vara hård och så normalt här som näka vill görs. Men det här som för någon var det inte hårt det blir bara görs. Så att det här är pura rasmaterial en katastrof. Ja, det är en bojrospolitiker som markerar på det. Jag kan få svära på. Jakob. Ja, jag känner en synd till att ha mal i sidotextkonhänt. Och brunaliga så skulle jag ha rönsvärt stanna uppe vid brunnarna. Och att det blev flott om man är för att spara pengar. Och till så var något för det. Och jag fick inte några förklaringar på det än att det blev flott om man. Och det var tog att det var billigare att göra det här nu. Men jag hade inte rätt att placera den. Tog jag att som Andreas säger så täcker det så är det sin käl det här var stanna där. Men han har varit spärre kanske. Då för runda spårningen kan det flyttas eller det kommer för vara. Det kan det allra helst men det kostar att flytta. Men kan det flyttas? Jag kan ta så långt kan det. Yes, vi får vad är i skrånne här flörs med att markera. Det finns här. Rekve damstarsfolk i Frydarskolan och ungdomshusen är det är några ting i skilje. Och grunden till är gärna vill resa mig upp och häva helt fullständigt konkret svär. Tog det som ting i skilje. Det är några åringar som är körda skilje. Det är ödligt pura samt om att högsvidskiften till Frydarskolan utan är fullständigt av lej. Det är önsken osämja och tog. Men till en åring som vid arbetar vid målen ta ligger att skriva på någon, ta ligger i överste prioritering, överste skuffe, kvärt mesta sådana ordningar, helt konkret. Tog att jag spyr, mina Lashley och hon spyr vågare och tävlar sport vågare och så får vi det nere som är arbetar vid. Och vid mesta sånek och bara nu är det faktiskt så galet som att Karman är fullständigt via sprunchas av bötnen. Fantastisk och dejlig bötnen skulle jag hälsa så säga. Jag har dejligaste arbete i vanligaste byggningen i Vröver. Men det är så galet nu att de bötterna, vi vet att långt och snägt bötterna kommer att se att vi får 12 bötterna att se att vi rummar dem och överhövriga som nu är. Kvärt vi görst och eller kvärt vi görst. Jag vill gärna ha grej pura grättsvär kvar mesh vid arbetarmål. Hade öliga flott, ordla dejligt när. Ja. Ja, Peter. Ja, jag är sjön till yngst att det var på den här vägen. Jag menar annan samtidigt och gjort på det visst. Så det är en politisk avgörelse som ska föra fram först. Ja, en av politiker kan svära på det.
Han finner så. Hvis jeg svarer bant nu, så sier jeg også at vi må først vite hva det vi skulle gjøre konkret, og det har vi ikke funnet av året igjen, hvordan vi løser det, og det pura et ærlig svar, men jeg må bare si som alle politikere, er mye måte å få det løst som kjøtast. Alt annet avsatt, og det sier jeg ikke her. Jeg sier akkurat som hatt i støvene vi jo i, og jeg vil gjøre alt for å løse det kjøtt som jeg kan. Jeg kjenner den omstøver, jeg har respekt for det du sier, og jeg er stolt at du sier det sånn som du sier, men hvis jeg sier noe annet, så ligger vi, og det gjør jeg ikke. Dette er det ærlige svar jeg kan gjøre som politiker. Ja, det får jeg ikke svære på, så er det, altså, jeg må bare si akkurat som ja, onkel sitter 5 år år. Ja. Her standa vi til Hasson. Vi tar at 4 listan av 30. Jeg hadde vi spydd opp og takket 2 spurningar av 30 års halvnån. Kvalt, jeg er igjen. Men tar jeg da Bransjeberg ble bygd der oppe, da skriver vi debattafell et brev til Havna kommun om ikke å gjøre det her. Og da var det så simpelt, for svære av åkken ikke at ånden, ikke en gang kvalferingen. Ja. Så jeg alltid at tar man færre så skal man få svær. Du øyre djeva til noen familie, til noen mannen som skriver sånt opp svær. Og det er simpelt at en bygd der eller bøyre ikke å gjøre svær. Takk for det. Ja, så er det som kritikken for å gjøre. Så tackar vi sista spåringen och i hästomfärden han kommer här återifrån. Kör så. Jag vet för att det som tid han var häckla ner i Brokom. Han sen skojta skåren ner. Hade tid vill haft han standard av vacklen ja. Hade trevna var öke med äppel och vad fan det snack om här. Så det kraschade han skojta skåren ner och låter som träm självor. Och allt var emot. Och här sitter skriva brev. Jag tar var sent till alla byråslimmer. Alla fick åka på braunen, plus på Iraje, tar helt av åken ikke svær. Tar klær av åken ikke mer. Så får jeg spørre ut, tar noen lakten skal bli ut. Så det så professionelle at de takker alt parkeringsplass med det. Selv om det blir av et ester til siden. Så da vil jeg sparke til alle ordet fanen til. Hatt det høy med som vannbrunnen Hatt det holdt av fanen til parti. Jeg vil aldri vite så. Och vad så kvart så snackar man om framtiden. Hattar 80 något annat gammalt. Ska så länge fram av det så. Ska vi hatta lort det här. Kvar att vi spara pengar. Jo inte, man säger Janne. Ska så flytta då är det att spara. Spara till rev. Och jag säger ena för när man behövs sig vara rev på banan. Tack för det. Jag vet inte om vi skulle fiska mer efter en politiska bemärkning på att det här till fitt nog snäck för sällan och akkurat hattar men det har vi rista hött det har vi inte lagt mer att säga men det är att för notera att det sagt harsta tydliga och vi försöker att notera på skrift det är så kommer jag för den här till. Väl vi färra vojar i skronde men Arvid att han hade faktiskt jag Peter en hand. Tack för det. Tack. Och för att ha namnsfrull och tillpå någon vi möjra kan jag säga så färar vi till Eldradäpplen och det är så lejarna bitchstolten Maris Müller som fär nästa framlöna till Svelmars. God kväll. Så inte att nu är fri i själv. Så det är bättre. Det är funnasligt. Jag ska fortälla dig om trotsa städsättningar som har varit på ett hel i samband med en Eldradäppel. Och som jag skiltar så är atlanen att flytta sampöle som här som tjejfolk är det och så tillhållet som är i det gamla vattnagarnon in i ett nytt äldre depel, annars äldre depel. Och kanske bytja en 16-20 kommer här på ett och några uppöver och uppträningsfaciliteter och kök och annat. Och det har varit också om 3 imesk ökjer. Hvis vi tenker det første økje her på et, så er det Tottenese. Det er dette her som er her, og som ligger som et trøyøkje, som er lagt av til større allmenne stånar. Dette er 8000 fermetrar, det er trøyøkje til allmenne stånar, og til følge gjerragrunner som eier det. Og
här blir det inte till att bitcha, men det är ganska synd och troligt att få fätra av som sticker någon. Det är gossor för att göra som ägda och ska kommunen ha fätra så må man göra en process här på. Annars är hatta ett funt öke som är 8000 fermetrar. Här är synder ganska synder av hatta monio. Och ta nästa stycke som det heter här som är Liknäse. Hämta tröjen här på som är en privat trö. Hon är 5600 fermetrar. Hon ligger i A1 öke som eisen blir till att bitcha så samtidigt. Ja. Det är bostäder men i bostäder blir till eisen att bitcha annat som naturligt hör till. Och hattra privat öke som kommunen kan få på vägen. Att det hela kommunen finns ju bjåa att köpa. Så hatt här till att bitcha få fätra på vägen och för gång vi att planlägga något äldre depel. Och det tredje som är häver tos om till hette öke här uppe ovanför det utstyrningen som är där som eisen är privat. Han som äger det här hur bjåa kommunen att kunna köpa ett öke till en äldre depel. Och om detta vill slå samman och fär som X som möjligt på sjur så blir det till att få 4000 fermetrar. Detta ligger eisen i en bostäderöke. Och här är eisen både till att färre gång. Man kan säga att enaste avbjörningen här är att vävren är smällare nian. Han är 30 meter hela pette. Annars ligger hatta lugagås som hinner ökena. Och det som är galdande för ötla sig är att kloak är förhållsvis tatt vi och väsamband är hantliga gott eisen. Jag vet att det är i stämbond nämnden här och man är inte ordentligt samt om vad man ska välja. Så i första ätlo ska man så lägga sig och ta ena möjligheten och man kan färre gång till att öppna sig stick och dra till långståven. I ötlen trim när det så att kommunen vill ötla färre och öppna sig stick framan undan. Det här var så att det är en möjlighet att jag har det här men ja, alltså här är det också tror stö, här tar till att bitcha en äldre depel och här i onker må ta stöd till kvar av hästen trim stund det ska vara. Och här tycker vi att det allra bästa är hvis man här norr kunde titta ena. Jag vet inte vad du säger här. Men här kunde vara då att gå så svårt på någon nämnt. I halde hatta värt här som är heje. Först här tror jag stöden. Jag vet inte om det är några spårningar. Yes, vi är bra standard Marius. Vi är av onker spårningar och vi är det här till ett törsla så är det markera vi gör ett samma löst som det är här till kvällt. Och jag ska röna fylla vi kvar markera. Jag vill gärna säga några ord om att här vi äldre det någon. Det är byggt av planen blev gjort och synar tog jag ska checka upp med det socialfjärsen. Det var att öka det sig avlagt som allmän ändamål vi tog atlan att här skulle göras äldre bolig i framtiden. Det var Palle Gregorius som tecknade det. Och att det med säger att när man reagerar för okta så talent att det skiljer slett inte. Lärmar spelar i kommunen i hela tiden sport om att okta talent till sport. Och att det tycker lägga tog till en påståndor som inte håller i. Har själv varit i kommunen och okta gör och okta några länder från Järnån. Det tog rätteliga stort att tog. Jag hade gjort näka för okta det länder tot. Tack för. Ja, och nu törs spårningen Marius. Jag vet inte, jag så måste veta att det är hejen, ja. Ja, jag tar handen för först bara och till moskera vi sitter här och flyger törsta spårningar. Men det har man gjort spårningar var det man gjort något törsliga runt att få Björnarsson att sälja hade sticket dem så att det 8 fermeter. Ja, jag ser att det här man ur Ingstad bitchat att komma till Edelsheim Choco. Och jag tror att det var hinlösning vi skulle ha långt hemma. Att jag kom till spårningen. Och bara mötte upp till det samma som Sverige akkurat nu. Jag var i tillhalten och spurte nämligen om det samma spårningen här på. Och här var det allt som en att det skulle bitchas här ute i Totnes. Jag har så prövat sport festaren en affär. Och sport om det har möjlighet att kunna öppna det öka. Och hade inte bara några nytt och nu hade en 20 år gammal rocken vi för att man att jag pitcha här ute så inte. Och festaren säger pura grejt. Han säger bara nej. Det vill bara nej. Och så har vi att ta så vi stäpbonden nämnderna och stäpbonden nämnderna helt i skämt och hästen ösnon. Men vi det kunde kom så för att jag skulle spela en av för att vi om vi skulle komma vidare.
och ta I ringde han upp att så var det samma. Det tog välkomna ringa att se han med Sverige är framhållande. Nej. Och så är det härifrån att vi skulle få igång till vi sjående att åkna där. Det tar något tog. Det tar längre tog. Då är Mauren eller ta festen han möjlighet till att klia bäge så och så. Och han vet ena för komma så långt så vet man kan kanske 2-3 år. 3 år I alla fall. Och här är vi stött på nu. Det som ser chatta titta jag vid avsätter penning nämligen till att köpa öche här nu till att säga pengar nu 2 år till att åkna ett öche och betala det på en vägen och få igång till att projektera. Men vi vet inte kvar vi äldre ska ligga. Då här norre ser jag som är man inte samtrum kvar det ska ligga. Du kan huxa mig. Du I rejande spår. Du I rejande spår som nämnde här kväll. Du har sett av eisne. Nu hade vi skulle få vita kvärt är det rätta. Vi alla lust efter tycker nu. Kvärt är det rätta öche kvar vi skulle bitcha det kommande Atlas och Röktarheime och kanske äldre uibor eisen. Det är inte vi där få. Så man säger vi skulle lust efter kom. Nu alla vi lust efter tycker. Vi alla få vita från tycker kvar ska detta bitchas. Och ta I tid att sagt det. Nej, friend, bueno. Ta I tid att sagt det. Så färre vi det gång, jag blissliga, köpa sig hjörna, eller åknarna sig hjörna, ta texterna tog. Och annars hade vi det andra sitter som kunde finnas I morgon, men det vill man uppåt I tjava. Så nu vi här fram efter, kvart vilja tid och vid öll, kvart ska bytjas till Kotlafyra, och så färre vi det gång. Jag noterar mig här att du gick på spårningen åt salen så var det flera händer som restast vi och ankor upp till och så vi alltid för täcka en tvära timon som markera och ta och så fast jag får några bo på kalfringar halda. Ja, jag vill gärna tagga lugor att då hej du säger att det var sportfester och han säger nej. Och så skulle det åkna täcka det till något fatt. Det festar sig nej, det ger han till ägla mindel där festar sig nej. Vi har byggt och det kan vi alla under kolla för det festar sig nej så för det göra säger ja. Det ska en enkla grundgivning, av festar han kan visa att hos hur brukt lockar särskilt. För hicka efter vad det hur brukt till. Göra att det för göra att en avgröst spår det inte snacka så teknokrater att det humbok. Det passar inte. Vi tar en trappan av en. Hej, du vart och når I samboilen. För då så lust mer in med fronna. Till halten och då säger du spår du och de kan det inte och ett inte så för här. Det ska vara tottnese. Och det tror jag så gärna. Och det så säger du hela. Jag svär tror jag så. Nej, så säger jag tar. Så jag till lika mycket. Men nej vet men du så sagt att du ska byta. Vi inte komma här till. Här själ, här luft. Här allt annat vi över vägen. Jag börjar samt vet till rätt som du säger. Så nu ska det inte blöda några spårarkapping, men är det några som har en mening om att det borde inte li här? Handen upp. Okej. Som sagt, detta ska inte vara några spårarkapping, men det är så en löte med inte stå med. Och så testar som einmal samtidigt det ska ligga här ut. Och kväll du så vid här I morgon. I morgon kväll du vid här. Nu har vi ju uppbackning från tekonera borgarfonden och nu får vi det gång till och någon där då kör på en väg. Okej. Ja. Jag vet inte om att här Sverige öppnar spårningen eller om det är några andra som vi skulle inte luncha där nej till som sagt vi är inte kommit till sista punkt av scrollen och spårning och vi skulle också få kaffe med lite men Kjell. Nej, också bara spela kvitt så kött där för åkna till katta och inte för hitta lite grundstycke. Ja, det monor att höj, jag var inte kul att svära på det. Om det är det monor att åkna täcka till Jesförn och ett äldre samboile eller en äldre depp som låter eller att åkna täcka till grundstycke ustiging. Jag vet inte om det är en juridisk monor att höj och kan svära på det. Det har vi nickar I hjörna till era monor. Är det en lättare process att det är ett önstakt hus med Jesförn en äldre deppel än till grundstycke?
Det har vi nycka till det. Jag var inte om Magnus säger då en sån stotta och blir allt för tekniska frågor på det här kvittra månader till social till public service upplysning. Ja, när vi får inte åkna till galente som förra järar och äger. Det gör vi inte. Hvis vi vill köpa lände från förra järar så söker vi förra järar om att köpa dem och tåsar vi festaren. Och det kan så bli ett problem kanske. Vi har festaren kan kära till lampunarstövne, i lampunarstövne och så läs för alla processerna. Och här kan det eisen ha tutning kvart vi för ländet handlar om. Alltså vi släpper inte att köpa lände från bunarstövne till setus ändamål, hvis det framman undan ländet till setus ändamål som inte är brukt till dem. Så vi som för den här det till att Edlesheim så vill det nog vara alltså det lättare att släppa fram att och hur samfört gör det om kommunen ska släppa köpa den. Okej, så vi kan ta på oss. Här är det månader. Vi tar öjna vimmersingsspurning att rätt och är färra till sista punkten. Ja, jag skiljer inte när man inte kan få några öster. Det ser nämligen att det är åter in i Aleknes eller in i Loj som det har inte bjöa. Och det är inte allt till sätosabitching, mittel allt sätos som är inne. Det är bara för gång. Så är det ett annat att honka som är skilt nu här. Och sen bojde kom. Alltså kvart problemet. Det är skojbult av öt som det lovar. Så det är bara för gång med till sätos. Och det är det som alla har röpt om här. Att det här är inte till äldre samhället. Det är inte sorta. Men tar det nu här att öt bjöa in i Loj. Så jag säger tack. Tycker tack att det måste säga det. Och att det hunka så till bara säga tack. Så jag hade det att det är en dummor omkällning och det är bara för gång. Tack för det. Ja. Jag var inte skulle försvara på att man fick börja detta stitcha längden på 5000 meter till äldre depel kan man så inte bara köpa alla gal så här ser det ut. Är det så enfalt kan man det? Blir det till? Är det villigt till det? Jag vet inte hur svårt det är på det. Är det när jag snackar svär på det? Hade jag inte sett spekulativt lötne. Ja. Hatta fick vi bjöa bara till äldre depel, inte till setus. Så hade det äldre depel och annat. Jag bara hatta, inte jag känner inte till med hatta. Och ligger sig vart det kom det här? Nej. Det var bara med det. Okej. Så här spurningen hankar sin dörr och här vi alltid vi för att klappa för Marius Müller. Vi får tacka för ett omfärre. Och nu är det kommit här till nu 2 punkter efter skrollen är en kaffe. Och som sagt, vi börjar hvis onkel i ständla brösta efter en kaffemån så röjsa dig späkla upp för att det ska skilja kon. Men det som är rätt nu är att höra synter om så höjt och kältna. Och nu är att berätta någon i öland nekvar till nekvar så genom man börjar ju ta in om så höjt och kältna men nu får vi så också nytt att fratta om hana och attna till här vi det sista spårna omför här år ju fruktla köta det stäste det var och det är så det sista som vi har skrån i kväll. Men först om kältan och det är så Boje Jakobsen, du sa. God kvalitet. Jag kunde inte kunna synter om kvar vid vid heta vatten och kolla för det. Och vi tar just annan framlöv som Jarfanje till annars vi där här och är för det nu är det tekniker så jag får fortälja att du kunna synter ta söver det gångna och vad är det för tekniker som att han för det och så tar jag samman om kvar är vi på nu. Det som vi vita det är att det var gjort en borring i den första halvåret 2012 och tar där man ränner sig ut att heta vattnet och vi har funnit det att det är grundvatten för dem och man ger så nära kanningar till så Jarfanje som ständer för så kanningen någon och det som vi Atlantis och det hur ska vi gagna det och nöjda orskarna ur grundvattnet som nu är så hett och brukar det att hit upp i. Och allt känna i förjon kältevatten att några kommuner tar kältevatten in till dräskevatten. Och det som man så har funnit det och så gärna så här gör hitta borringarna när det kommer. Det är att förjar är en sån schweizerost eller en sån en ost över neckon hållen och vatten sätter ner i mitten alla stannes och det så vidare finns jag vidare nu så de stäcka havna. Danmark snackar man om man har grundvatten det känner till att här är grundvatten till man helt till man släcker förjon.
Men tar 600 borringarna som till dömes är i havn. Nu visar det sig att midtbøyren i havn, nyan i Gundandal og alt det øyne som det som man kallar for midtbøyren, her ligger av vannspekt cirka 50 meter ned under Øtlenbøyen. Og til det så grunnvatten som i havnene. Og kommer vi norr her, så prinsippet at det regnar, vattnet fer ned i river, og det slipper ut omkring og til det som vi sitter som kjeldevatten. Et eller annet kjelta som kommer ut. Det tar vi det her. Og det som kan man säga som händer, det är vattnet söker nyer, och det är faktiskt rattligt djupt nyer man har funnit det. Och av liknelse visar sig att vattnet är helt nyer och 1000 meter djup, vet de kanningen man har gjort. Och här är så ett ivligt iver kvar vi har 12 borringar av liknelse. Den första borringen, hon var som sagt gjort 12, och så det så kommer flera träd. Och det som man ser mest vi hesten här borringen, det är det man kallar för estetisk trust. Det är att det strömmar vatten upp ur hålen. Det är värre än så ett hål som här tar enläggarna att sätta snäck vatten upp ur. Men det här har vi så lycknelse, det är helt fantastiskt. Och att det är så hett som det är. Att det är 6 hål som har cirka 20 grader vatten. Och ta svära till och runt om hålen gott för skydfotla lastbilar tøyman av vattnet som kommer upp ur hålen. En 15-18 kubik ständer här. Och det som Gjersfangen så görs det är att tar och sett några sånter nyer och så kan det där hita och det kan ha motstånd och det kan ha allt möjligt som geologer som inte har sådana kylfyrer. Men det är fyra funnet det, och vad är det för grundfjall som vi har i förrjun, och vi känner öll från han Kjellon Rasmus som vi kallar för Mus, som snackar om som runt allt förra land. Och det är fanns att förra byggt där upp av Trimon Gås Tujon. Vi har den nyaste flyerna som är så mycket nästan stora, och så har vi my flyerna, och så har vi där överst flyerna, och det kommer ta visar det så till en slide här. Det kommer man det heter bara tomaten att man har på och håller ner och så här 200-300 meter annars stup man för, så sänder man en sånt ner, och så kan man mata hita, man kan mata man kan mata hur så hett det är, och jag kan annan, och man sänder en kamera ner, så ser man, så filmar man alla ner i jöknen, och så ser man rivnar. Där kommer vi till om en liten löte. Det så vi här. Hvis vi hittar efter 2 hålen, det första hålet till det nästa hålet, det är det som kommunen gör, det som heter OB1. Och vi har ett här B3 som alltid vet det första hålet. Så tycker vi att mynden i här på en lite meter här, det är att cirka 120 meter upp. Här fossar vatten in i hålet. Här trustar, och det är en riva som är en 20 meter till stöttar. Och hvis man hickar, jag kan visa det kommer här. Man ska skilja det så läs när man hickar efter mynden här, efter dopet som kommer ner här. Och här är det 120 meter, här som det är. Här är lite vatten, och så plötsligt här händer ett annat att här är näckvatten. Och då ser man så i hinnhållen. Och i liknelse runt om de hålen som man häver här är det som sagt det ser cirka 6 hålen som ger näckvatten. Och det som Gjersfangen är vägna för det är att flera hål till bara tatt samman, så visar det sig att truste minkar. Tog den översta parten av hättlene, grunda oistøy och annat ger, att man säger att hättlan är råten. Det vill säga att vattnet kommer upp, det ständigt spär hålen, men i ländet behöver mera pocknot och rivikänt, så färger det ut atlan, så det kan styra hur vattnet börjar. Och tog jag vet att sen det bängna för att göra förnäck hål, så tatt hesa her gode kjelden som vi hava, for at tryggja til vi får fædra til orskene som i ødsene, som ikke bare kvarver. Så hvis vi ikke etter hesa myndene, hva er det hun vil vise? Hvis vi fyrstedet lukkene heter Dittland, så er det her oppe. Den gode linjen til suttje her på, hatta skiljelinjen og mittel myflyene og der åsflyene.
Så hvis vi kører til altså skitsen her til Ditteln og Katlafire, oppi og Lykneset, så det Hammars ende, den Hammaren som fyrir inn etter her, det eite Selind. Og den svarte Hammaren som det sutja om man for løyene, og som det sutja i Sunnanfyrir fjøren, den store svarte Hammaren, hatt skiljelinjen i middelen myfleiner og der åsleiner. Og så skal dette her vise, til øyne de sutja her på den, dette skal vise så over Lyknes, og til kvita som det sutja i omtrepan, dette altså havet ligger her, og den geologiske parten av fyrjon som i flyer, som bygd av man akvar nøren, det ligger så vi en hattle og skak estret. Så dette her kan man si, den geologiske fyrjar, og de boringarna som viser, dette så inn i Lyknes her, vi tar oppi 3 og oppi 8 og oppi 4, ser hålene, så viser hver og man sier at vattnet kommer inn i sånne gode løkene nere. Det er her vi tar, det er store nøkner av vattnet. Ja. Og det som interessant vi ødlende vattnet som vi får opp, det kunne vi tenke hitan ur det, og det kanningarna som gjort der, man har sendt prøver til Oslands, og til Tysklands, her man så kannar, men hva det for vatten? Og det stender ikke her, det får jeg inn her. Det regnvatten, til Antja Ivast, og det regnvatten som vi får opp i rollen. Og her det som i evner inni ui, sånne vatten som man kanna. Aluminiumbor, cyanid, fluor, arsen, og öll tøl det lengt ned under det som man kallar for marskvirre for drekket til vatten. Så vatten krystallklart. Og man har så kanna vattnet, og det viser seg at vattnet veldig helt opp til 38 grader høyt. Det vil si at det er 9 av 1000 meter dype, og venter, og kommer opp vatten. Og 40% av de vattnene som man har matet, det eldre enn 1935. Det er rettelig sant. Vi tar ikke annet, ja, men det så. Det sier matningene. Og hitt vattnet selv om det yngre. Så vi tar en, kan man si, vi tar et øke som særstakt, og det helt nytt. Og så spurningen hva kommer for vite han kommer få på syrus nere, hvordan kommer gagnet det så godt som i høyre gjørlet. Så vi vet at vattnet til å sitte i undergrunnene, og vi har holdt trusjar, et eller annet måned og langere. Det er for 9.000 meter dype, samt til islandske ISOR, som sværer til det islandske hjertfanget, eller første hjertfanget. Og så la jeg som hiten vekser nere etter. Vi truste, og at den tog ut, og heitar tatt her, det kommer inn mot sentrum, men av 1000 meter dype, her 30 grader. Og da man så kan finne det av vattnet 38 grader, så fer det altså ned 1000 meter. Det har vi her. Og så det det, hvordan kunne vi gagnet av vattnet av bestanhatt? Her har vi snakket om, sjálvande skulle vi trekja sånn nekva orske ur til heita vattnet som høvedgjørlet, fyrir å få oljenøsene nye. Og det som så spennende som step 2, det berda til, tar vi da tid til hit under vattnet, jeg kaller det inn av dressvatten. Det opplagt. Jeg vet gjøre det. Vi i gang vi at gjøre at det er handlingene som skulle til, og ideen som hentet skitsen viser til her, det at hvis jeg noterer ikke det som Hein sier, jeg sier at Hein sier alt det som jeg skulle si, at han hadde bare kjeft. Det som vi gjør, her så gjør dette hålene i Lykneset, vi røyner samlet til vattnet, så skinsamt som gjør litt, og får det en brunn. Så pumper vi vattnet ned om veien, og i en ledning, så vi får det inn i hetteøk. Det dreier seg om å få hitan, så vel gagnyttan som i høvet gjør litt. Tog orskan som skilje og han som det kan få inn alt det til mistgjør øke, og minst en jeg holdt trusjon til det. Jeg gjør ikke vidt. Bant nå? Ja, så bare ikke. Takk ut. Nå får jeg forlengt. Ja. Høyre det, du skal ikke ha noen mikrofon, hva skal lukke? Jeg skal komme igjen, 2 sekunder.
Gör Ja, tack. Till det att nu har vi en hus självor och jag bygger vi det hade här åter löjne och ett. Jag bygger hon tror till point vi väg. Här så kommunen snackar om att gräva där man siktar en lötningsstut. Är så möjligt som är och öron som bygger på löjene ut efter. Jag kopplar nog ja där. Det samma. Ja. Hvis vi nu hittar och hesa tekniken här. Du säger ja. Ja, men jag ska lyckas svara det. Jag vill inte ha någon person i kväll. Ja. Vi kan man häva finns jag roll. Och sport till kommunen är det växer det roll. Kunde vi koppla nog svärva? Nej. Ja. Kvoi. Ja, jag ska runda svära så gott som jag kan hvis jag får givet här till hesa tekniken som vi har hemma. Bant nu, som jag nämnde Janne, hette är spilt nytt för oss öll. Alltså, hvis vi får några få att det är det första hjärtat att hålla på med 2009 alltid, så är föregår aldrig snacka om grundvatten. Det är danskt vatten. Men det visar sig nu faktiskt att vi har näck grundvatten. Och till orsk och så är det helt tror jag vi har det heta vattnet. Så hvis vi nu ska svära på en spurning, där vi nu hittar av hesa teknikerna som är här, så säger vi kører det upp i steppen. Torshavn kommunen har sett 1 miljon av till detta projektet här. Och det samme har landet gjort, som sagt, att det spilte nytt. Så vi røyner att lära av vi att göra kan man säga projekt som så skinsamt så gör det för att visa att det hetta ber till. Och det som vi får göra, det är vi samlar vattnet, vi tar oss här 15-18 kubikkerna så vi kunde mata och till vid att styra på det. Vi kører det i en brunn, vi kører det i en pumpehus. Och så det första, det som ständer rejon, det första stivet där här. Så tar vi till över till Fritidskolan Bottnhus nu. Här får vi att hitta tandbyggningen upp. Nästa steppe tar vi sätta mer pengar av. Så kommer det ur vägen. Så tar vi skolan, vi tar svimhöllena, vi tar idrottshöllena, vi tar lacknamisterna. Så vi vet att vi tar vatten som vi har bort nu, så klarar vi att försvinna så byggningarna. Det vet vi. Tog att vattnet har så öla nekva arne och runniga check. Och det visar sig att i första var temperaturen uppe på 30 grader, nu har kommit ner i 20 grader, och han hällde sig av 20 grader. Och så såg jag det, tar vi då gjort detta, så är stepp vi är, det är tillspörst in till som du så första svär på ju, det är så det skriver här. Av liknelse ska man ha möjlighet för att koppla sig av, att 3 av vännen, och ut i rätt, här ska man ens kunna koppla sig på. Så du först svär, ja, men det har vi inte bakt nu. Det första som vi skulle göra, det är att få att här, vi skulle visa verset att det riggar inne i Fritidskolan. Okej? Var det gott svar? Fint. Ja. Vi tar snack om, jag har 2 miljoner arbete vi. Och hvis vi skulle færa fram med vännen, så räcker 2 miljoner. Det är en trade från landet till 1 miljon, och till det har vi hessa tøyene gjør det. Och för bara att häva kan man säga, en att hos vi, så færa vi nian i början av bandan, och så færa vi kjøtast för in, och så går vi alltid träcka røren om man omat, så är vi räkat av bøylingarna som är. Tog jag fär i köpnen vi, hvis de fär in i kvartal, zoomen av Kotlafjör, och så tändrar det alla tekniska lögner som ligger av kvartal, så såg jag dit telefonledningar, elledningar, kloakkledningar, och allt det med den himmel som gör att detta projekt här det drucknar andra rufet. Tog gör vi det nu, för att bruka pengarna så skinsamt gör det, att vi får och kan visa att det rickar, det blir till. Det är grunden. Ja. Avbjørngar i samband med Värskatlandet. Som jag har nevnt, nu inte mig själva, heter omkant runt 4 färgen. Vi skulle samla vatten upp. Det är en lydel juridisk avbjørning. Nekvhåll är borraje, och som jag nämnde för Jan är att Hetland hon är råten tar åast för att hon griver svörna och räk följer till att det är nödlande harst. Och där som har grivet har vet att det kan vara kaurråt i Hetland är och så kan vara via gräva ner och igen. Och alla som säger att det inte är massivt fjall här för vattnet och kan styra det.
Typ bara man sätter en sån jattenstång en 6-12 meter ner i för att trygga att du klarar halta truste. Och tog inte vet inte vart nu att det är flera som borrar bak runt om detta hålet så vi får trygga att här att vi inte missar orskarna. Då hvis vi håller det här händan osten ut mer vad den är så är orskan väck. Verande är hitta hål vad ska det här det är inte trubbelt att man kan få göra hitta hål som man lyckas helst utanför. Det vi switcha att ta hål hvis det hittar mynten här ta hålen som är längre öster. Ja, det är sin height. Men det avvirkar inte det truste som är här. Så man kan gott få göra hitta hål kan man säga ute i Chalmers så det ska vara kopplat för ett längre in i fyr vad det ska vara. Så det är inte trubbelt. Men akkurat här är vi ett öliga aimer om att trygga och att vi får försökt med hända byggning som vi ser då i att det är grön orska. Och den största avbjörningen det är att hur är det vatten. Och jag har så spurt med fyra och jag har skilt att i morgon ta för detta lovar uppskottet runt om de virene som ligger i och undergrund mitten av vattnet. Att det är för vinnenämnderna och då det har varit vinnenämnden i morgon så för det om några veckor och tänk. Så vet vi att det är för trader som är galdande undan om de orskarna som är undergrunden jobb. Fyra månader det är en osvörst orskalast. Ingen olja, CO2 för nere. Och det är inte ivast i att den här investeringen som vi gör betalar sig åter på helst åt det. Det är ren matematik som man tar en hittapumpe. Jag ska nu är tekniker. Hvis man höjer 1 kilowattimme elektricitet in i en hittapumpe så får det vi tar en effektiv pump när man har det så får det mellan 4 och ganska 5 kilowattimmar i hita utåt. Hvis man hittar vad oljan kostar och vad elektriciteten kostar så är det cirka 50% spärring. Ett lag. Så säger vi att det som är viktigt i den här det är att vi får nutja vetan in. Till nu visst det sig extra hett vatten i Österödna. Bant från fjorden det är inte akkurat lika hett som här det kom. Men här är det isen i hål på 16 grader. Så kött som vi får flera järheta hål så låt oss hoppa till att man isen räkar och ena sådana fina källor så det här liknelse är det sånt runt för. Det är helt fantastiskt. Och vi drönar att få oss några vitan på sjön som gör det. Och som lukar ta mynten ner det som heter bara en principskissa, det som det dreier sig om. Det ligger orska i undergrunden i hela liknelse. Vi får flottarna i mysteriet. Och det kan vi göra på en helt bojlig mat av en pump. Det är lite att den är bara 2 bar, så det kostar unga pengar besökna att flytta orskarna över. Och vi kan bruka det som dräckvatten efterföljande. Har du det? Yes. Tack för först boy tog vi standard hvis det är stått uppklarande spårningar till dessa framlöna så tackar vi då nu att han så är det år frukt och tar det mer bröjen hoppe men halvspårningarna till akkurat dessa framlöna nu. Hej. Först boy vill tacka dig för en öliga groja och siande framlöna. Jag ska släcka sätta den några spårningar. Jag ska bara lycka till det jag näka rätt. Banden som ofta sagt om den kan band eller banter eller fester är ofta vi har nämnt och så fonten kväll men en sitter här och en orsak till att det har miljoner rökar sånt det är att hon har sagt till finnas ordnar vi ska inte ha fyra och tog färden genom vägen och här är det en som omsider lente och hon ska inte ha fyra så banden kunde ösna säga att det är pur outjebs som inte man säger det är det var spärr vill säga så vi ser inte nöj. Ja, tack för jag sa vi märkningarna. Och tack till böndarna också. Nästa var här. Ja, det var att till att säga den kälten. Men nu är det andra håll på det långt ut. Alltså här var ösnen också om kanske att få koppla oj. Alltså det är ju flera håll långt ut där. Nu menar vi att nu skulle det ha ju ner någon lastvind till fint. Men tar jag andra folk här var bara långt ut efter Bygdaven hända vi.
Det är inte väldigt gott huskott att koppla till vatten i östen på. Ja, nu vet jag inte hvordan det vatten renner ur øren hålen langt ute. Jo, øde går spørninger, og svære, ja, altså, hvis vi kunne få krystallklart vatten opp, som i prinsippen ikke koster å neka til drekkevatten, så er det absolutt avhåverst av kanonære. Vi har öll drekkevatten, öll vita til at det sier og fugler og alt, at nu var vi det syndre etter som renseverk, og jeg skal ikke være snakke om det nå, men hvis vi ikke har renseverk, så sitter vi mer eller mindre öllsamla boken i tog just det. Det är väldigt viktigt att vi har funktioner som trycker och när vi har rent vatten. Det nu brukar vi pengar och vi brukar sand och allt möjligt annat ostraller för att ge oss rent vatten. Här får vi vattnet för ånch utan att pumpa. Och det var till kristallklart. Och det uppfyller alla träter. Och vi bant nu i sån här far i hålen när jag ser Ajax och bitchen som alltså två skufotla lastbilar om tojman av vattnet som nu bara för lunch så. Ja. Jag kan också bara att ända själv i en spårning till Islar vi märker salen och lackat hettar men boy för lugg uppsummera det som du sagt och nu visste att man attlar och idéerna vi tog som man attlar och så vidare men än är det ju bara runda projekt kommunen sätter 1 miljon och för 1 miljon att sätta landskapsan så tvära arbete vi gör men detta samlade projektet som du lagt fram vad idén är. Kvärt är tojer att land för henne och vad kostar hon och värda pengar sätter av och får göra att land köra mån och till att göra det. Ja, alltså vi finkas pengarna sommar häste i fjör och bant nu standar vi det boja efter jorda till inte tog jag viljen att ha kommun köttstegar och att han avs intressen det är hur äger det den juridiska spårningen hur äger rätten till att bruka orske och annat som är ondsvärd. Det är vi på, men den juridiska knuten är lörstur. Vad händer så tog jag att land och pröjsor? Ja, det är så vi får göra. Jag har hört flyttar man sin väck från Hattalarn. Vi har läsliga rockningar och på att det kostar några miljoner att omkalfatra kan man säga. Det här byggningarna som har olja nu över till att här få gagna ut detta vattnet, köpna varmväxlarna, vi hjälper hitta pumpen att det ska bli att det grönorska. Alltså till två vinklar. Det är rätt som är att det har boradikt och det har grönt. Och vi vill läsa av oljerna. Och till självande eisen ekonomi. Det är en olja god investering till Torshavn kommun och vi tar åknar som Torshavn kommun äger. Att vi tar en stotta betalningstog på några halvfar. 3-5 år ganska. Så tycker att det är positivt in i kassan. Det är längst du hör olja och du får olja så ska du pura och hänker av oljeprisen och till du är köpare. Du måste bara betala att det kostar. Men ändå vet man inte vad det kostar. Men tog att land när för att virka? Det som vi säger, vi är klara att trusta av knötten. Vi har kanna kan man säga. Vad kostar slanknar att lägga och vi har finche entreprenör att ge till på vad det kostar. Så kostnader att land Jokon för verkskattlarna till sig första 2 miljoner snation. Här ligger succén i samla vattnen för brunn, för laxlanken över. Det ska vara liot i häsnar. Och det är till som sagt vi boja efter tingen som har stäffest hur äger av vatten. Och ta ett land som äger vattnet så säger landet, det man lägger upp till, att landet läter vatten via i kommuner till att gagna det så skyndsamt. Nu ska du strakt att du får uppfylla spårningen men när vi såna första byggningen i Kottlar för det gröna vi hitta i resten hållen. Det som kan man säga fältje att han finns mer har sagt vi tog att landet här och nu köpte jag så det är tår jag lägga tomlarna och nackan och blocken att det vill göra. Okej. Tackar vi ett par. Fint. Så att vi får klappa för Bo Jakobsen. Han är teknisk stjärna i Torshavn kommun. Så är 1.1 skrån är en kaffeborr som måste i boja som har lött och är till tax. Och så den flöjer för det öliga kaffetest så färdigt upp på få det kan en kaffemun och en kackbyda. Men vi tar som sagt 8.1 skrån och det är frukt och jag tror att det är var näck som attla till vi då inte runt helt annat frukt här till ikväll. Men visst det är näck som attla blir mer så vi har ju att det kommer göra sin kött av sitt av vemmersingar och vi sitter av spårningar så lätt att vara så utörsliga som möjligt och ösna till kvön till gärna vilja se den där spårningen.
Vi tackar då en två här i först och så ska röna finja vi och för dig för boygingnar eller för boygingen så må det bara markera om att. Ja. Jag bygger Signabø. Og jeg har gjort en vei her nere, og kommunen krever, tar man ikke vei til hus, at veveren skal være minimum 4 meter breis. Det skal han være. Men hvordan ber det til at man godteger at veveren til Signabø er 30 meter? Og at ena from året for en biler av venon, tog det for smalt og gløyer, og at folk renner undan for ikke på kornier av bilen og så videre. Jeg vet at det er en landsvever, og så kommunen sier til at det er landet som skal gjøre det. Men hvor langer kommunen ikke nevan av båret og sier ved landet, de skulle gjøre veien såleis han lever opp til krøvene til minimum av en vei. Og man har gjort et pette av en vei, men man gjør det noe til litt navn. Kvitt her. Og man kunne forhandle ved landet, ved landstyret, om å få et her til at gjøre kommunen penger, så kommunen kan gjøre veien litt navn. Det har alltid vært rattet og gjørst, så som man fikk veien gjort den til midten trutjar og eier, og det her til. Så som man kan køre uten risiko, og få bilen kortene der, og busser kører, kvendige, lastbiler kører. Her er forferdelig at man ikke kan finne det av en gjerende veien, så man lever opp til krøvene, minimumkrøvene. Ja. Hvorfor svære her som spurte ikke noen, av teknikk, kanskje sindre politikk og øsne, jeg vet ikke hvorfor. Ja, jeg husker det lettere å tenke det øyne og øyne hvis det er noe klundet ut høysler. Er det noe som først svære på det, eller ikke vi bo på hvordan praktiske problem kan løses? Nei, til prøver at det er en landsvever, og vi tar hva tåsa bei ena for flere for vi landsverk tingene. Og da vet jeg eisne løkningsmenn har gjort, og løkningskvinner. Men her til er det ikke etnås å sette penger av til handaveiene. Hvor? Det kan jeg svære på. Vi eier den sikkerparten, eller parten som vi gjør det, og det er en kommunale vever. Hitt er en landsvever. Og det er ikke bare å si at jeg kunne ivetak en landsvever. Vi har prøvd i Torshavn kommune flere før, og det er ganske hørste tøyene at det tar noen år bare at ivetak en landsvever til en kommunale vever. Men tar vi det har gjort det, så er det veien i gjør det. Da håper jeg eisen her. Men jeg skal takke det på meg, og så spyrer jeg meg stedet. Yes, takk for at jeg svarer. Så var øyn atre ångstande for det stedet. Ja, det øyn var her atre først, eller var det två her atre? Ja, takk at vi tar båar bare her om det. Ja, en avheidan og en spurninger. Først bare har kjøtt en avheidan alle kolfringar om at det er utrolig spennende ting og nek ting man kan diskutere. Heitar kjelter, breita vei og så videre. Men det kjennes det lite synder som jeg sitter i en husen her som det brenner i køkken og så diskuterer man hvordan det var etter vesrodel inn i vesen. Så i verleisen han at her ser haktøllene som til sove, demografien for Kotlafjør. Og i verleisen så er man faktisk kommet av Grævarbakka imot til hva kommer henda vi i spikten her. De sove månen av Stronton og i Kotlafjør. Og til det her var hørst at man ikke har noen atlan om hvordan Kotlafjør skal utbygges. Jeg halte at det var 4 og jeg sier atlan som jeg minns ikke hvordan kallet 5 ting, og det var noe vi vinnerløy, og det var noe vi bøndavirksom, og så videre, så videre. Her står ikke mennesker folk. Og så vil jeg spørre her i morsen, helt uttøkelig, om politiska skipanen hever atlaner om at gjøre framsøknar verilige stora utstikkingar i Kotlafjør og i nærmeste framtid. Om man ikke har atlaner om det, åren henda funden og kvöld, man sinnavere for hitjopata beina veien. Og man samtidig i at vi har en demografiska vannlukke i løtene som er for vi at utspilles i Kotlafjør. Det er det igjen. Ja, det er ikke galt i Kotlafjør, det vet jeg, og som alle ærestene i kommunene, så regner vi det førre måned, er bygget ut. Begge så og så, det vil seg begge Nøls Velpastad, Kalbakk, og det vil seg Eisene Kotlafjør.
og enda ut i hesterøyne av eisene at være takket og interesser at du gjør noen i kommunene. Så självande färre vi till. Och till önskan i vi till åkken. För det om vi inte släpper fram med att göra det här nu, så är vi inte givna vi att utbytja med andra kodlarfjör. Det är alltid vi har gjort uppsökning tröjorna sedan sammanläggningen i värld. Det är alltid vi kan söka och det kan ursliten som Torsa kommuna och Kolfjärda kommuna har gjort i fälla. Och det är alltid det största urslit. Med andra utrödelsen på inte så innan vi. Hon vill alltid vara kommen utan Torsa kommuna vara partrat. Ja, det kan det säkert, men jag alltid inte man ska vara så negativ och svartsiktig på allt. Jag tycker på ungdomen, eisen i Kotlafyrre, väldigt vilja, och jag är så ångalöd ju att ungdomen i Kotlafyrre, han ska nog visa vägen för att han är tarvar. Du är inte spännande för demografin för tullen som Ben visste på halvdagen? Nej, det är faktiskt inte. Det är inte. Det är något som kan avvarska det, med andra de undkjøa tunnlar og forbindelser som kommer siden da, kan avvarska det en løte, og tvert imot det kommer rett. Jeg tykker på det, og vi skal nok kjøre akkurat til at det frambor i Kotlafyr, som vi alltid har gjort. Yes, vi får til neste spørning. Du finner mikrofonen langt. Ja, jeg halte faktisk, det hadde nok så skakkende, jeg halte at man heldet det sender vel til Kotlafyr. Det gjør det iverhøvrig. Det er faktisk nekkvalg i Kotlafyr, det er vidt i høysk og større etterspurning rett og slett nå. Sjalt om det ganska hälften av station som inte blev när inte hänt än, så mest är det att det inte är några som manglar sted att bygga. Jag har nekva vimmen som är äldre än generationer i KF. Här är det män som är flotter av byggna. I byggda vid Sunnera, som havna gott nog. Och det är män som är eldsaler och i felån ära. Här som vi saknar, män här öliga nekva Kotlafyr. Och vi är faktiskt färre här att bära allt det som ska vara i Kotlafyr i det. Och det blev så ometalliga törförare att kunna säga att få allt KF bära och bygderna och det hela. Att här må vi komma vänta och det är en avhöjtan till kommunerna att det må täcka ett största allvar. Det är många verkligen. Det här kan inte skölka alla. Så långt som det bor det går falskene flyt av bygderna så mycket det alla tyna och det är allvarligt betyder vi att vi är knäckande ut. Vi tar allvarliga bruk för att bygden ska växa. Ja, jag syns inte mer att säga, men det måste inte inte ordentligt vi tar som du lägger fram i första atlet. De måste lägga säga eller vad säger du kritiken som blev vi över? Nej, är stäck allsamt men vi har alltså rätt ett förmåne. Med andra avsätter vi sig 4500 fermeter nämligen till att bygga alternativa bostäder. Och vi har bjudit ut en affär, tvärfär och inte bjudit på att göra det bygga hela tiden. Men vi är så igång vi bostäder med andra att kunna göra det i fälla. Ikke minst efter det nya lagslån som kommer nu. Då kan kommunerna nämligen föra in samma bostäder till att bygga alternativa bostäder. Det tar som bäger randarhus och rähus och eisne lässaruppbör om det skulle vara, men eisne leieuppbör. Här är det som vi att söka nästan framme. Jag har inte gjort till en bant här och nu. Det var det inte. Jag hade byarkitekterna grejt öleväl från kvui och kväd och kosse och det kan läsitera ja, men så hade man ju stanta mer samma att få fäder så gör det. Och det är inte gamla släker och gör kostar neck och så är det kvar ska allt hända. Är det nej det är inte under första. Ja. Ja, jag får inte till diskussion här om höjningar och kaffe. Nu är det Kotlafyr på nu. Yes, vi tar nästa spårning av listan och är det fler som markerar så går i handen upp. Jag tar vimmerskingarna efter törne. Den nästa Ben. Ja, det är vimmersking. Jag ska göra kött av. Och nu läggs tölnen fram och är nu tar sig som borgare, som missnöjda borgare. En borgare som stämmer i försammanläggningen i år 2000. Att munnen till en missättna sammanläggning till dessa tullen här hade utgöra tull. Hade inte minne en vanrökt av en hela bygd. Hade största en av stora bygden av Strömöt. Allt är växer runt om. Här är minka. Och det är vanrökt, mangel på grundstycker. Och nu har det hört undanförsler och i 20 år hade satta bojra så en sammanläggning. Jag har hört undanförsler om att det är så tropult att få gör och stitche och vi hör att det är samma rilla om även avhöjtan till Torshavn kommun. Min avhøytan er til at byrøye og byrøs omsittingen løyer en buss, eller sikkert flere bussar, omsittingen blir så reella stor, det skal være en flåt av bussen, og så skulle de fære Norge Sunda kommunen.
til Høsvigar, til Kvalvigar, Stremnesar, for Norskala, til Stuttelt av Norskala, mot til Ejek skole, Arabak. Til en bøyer. Færre tid når her, og fai Sunda kommuna læra det hvordan man får badna familier at bosetast og truvast og lokal økir til å mennast. Takk for Ja. Hatta var ganska mest som en vimmersing, men hon i ödlan för hon notera. Tack för Hanna. Vi tackar en av vimmersingar tre till Atre. Och som sagt, klockan är långt och blev en halv touch och vi kör en löta tre men inte grå lunch så har det mer efter på Gärsta så är det nu boja kvar var det här var det. Så halt inte chattor. Ja. Kör så. Räckve vi måste det var touch mer för det ska att sommarferierna. Nu har vi själva en dronk 3 år. Här är 12 dronker. Kvar skulle ta husas 18 sommarferierna. Och hade ju så ständ så då. Ja, jag har spurning till på tränse ganska eller. Ja. Och jag skulle be till om det är Peter eller var ganska. Har du inte alls spurningen? Vi får en tecknan. Kvar skulle det touch dronken i husas 18 sommarferierna. Ettla mer. Ja. Här är som gånger 3 flockar och kvart till upp för 3 flockar här i Kotlafyr. Och så flyttarskola. Ja. Alltså man måste säga att vi har ett problem i Höllon. Och problemet är som inte störst att vi har ägstligt också kvar i Höllon kan man skaffa upp på halvstått och dröj. Det är alltså inte bitchet det stan. Det är en måte att göra på. Det kräver bara att vi får flott anten till vi skolan och tja skotten väck. Eller att det är värsta spektingren och att det är riktigt häpant. Men alltså det är en avgång väg till självbattning är om nästa flyttarskolan med plats. Det är som tog sig jag vet att bruk för minst 2,5 tror jag. Du får lägga mikrofonen. Ja, och så en ösum jag lite center, men det här är inte till kvärt vid attla framöver. Det är nu att de sommarferierna vi sprunchas här nere av badnatalet ökes och det är renar godvill att vi har haft att vi arbetar här nu. Det är renar godvill att vi har bad som gängar nu. Det är fullständigt ubelasta och att komma väl fler än touch att någon sommarferierna och nu attla den flock att säga och han har släschrockna vi skulle gå vid med chest. Det är så inte för något annat. Ja, fint. Men så är det bara en liten flock som inte släpper att han sommarferierna. Kvar ska han skulle välja det första andra att se. Det är inte upp mig. Nej, men jag samma det är banklar ruller. Vi har det inte här nu utan så vi får etablera några ruller. Yes, vi tar en övermärkning att säga här. Ja, nu är det ju bara morgon så är det också att du sagt så igen. Jag hade bara Tony, Hattler och Ben och grannar ösnä. Men kanske ska bara göra till samma vid Trinn då. Ja. Det vill gärna säga det. Men så sitter med sig i åren så må vi ha en fond att kött. Jag kan synas så då scenario. Att när sommarferierna vita är det smalne kommer bojare. Så jag vill ju boja nu ett år det låt vet så börjar omkylningen att han nu välstry börja så får vi så för att igång och så kommer det nytt bojare till och inte gör sitta som man sitt lunch. Kanske att det blir väl den efter det vet jag inte. Men vi må få på kvart händer vad gör. Yes. Och hitta för vad gör vi kan ganska vill att lämna lite löt om. Vi tar ena vi måste checka tre här efter. Kör. Ja, tack. Nu är det efter sig att byggnader runt om kan växa och ta passar. Och jag snackar om kan alltså borgarstaden här. Tar sig att tar haltan att vara orimligt för tog att göra utstickning. Att ta fa och folken som bygg vet det som vännen skulle betala vägen och ranchverk och asfaltering och göteljus och farta och allt det här. Tog efter handen kommer alla bruka det. Alltså allt byggt. Hon växer ju och växer. Och vi som har byggt vid den nya vägen här, vi har unga betalt näka för vägkall så där. Och han så stickar ut i det. Till sålesnar, nu har vi själva gjort det oss nu. Till sålesnar att vi skulle betala allt. Och det ska själva läggas på grundstickene. Och så är det orimligt dyr.
Och om man har allt så ska det vara ett röjöke på minst 500 meter. Och sen det ska och sen tar betala eller att betala så att detta blir öjla dort. Det må bli dort på handamaten. Och jag vet att era bygder här gör det inte på handamaten. Det säljer sittande för det. Men det kostar. Och jag hör det att säga i havn att det inte är lov. Men om det lov är det sen inte havn. Det vet jag inte. Men jag har alltid själv att det är pura och rymligt. Och minst att ta i så väven gör det allt det här. Och ta i betalt vägen. Ta i kommunen vägen. Hon får den gratis. Och sånt där. Men så var det tar vi lyckas helt och nöjst. I allt det ger inte kommunen spöjter sin där oj. Och ger den vägen. Vad ger det så det kan så det byggvand så fast det bara bytja. Det blir röjla dårt. Det sägs ju allt. Det var bara det jag skulle säga. Tui att ditchen en neggboiler är som det tog det gör på tomaten. Tack för det. Tack för det. Nu var kommunstjärn Björk för in i oss när i Johan jag vet inte om jag lägger att säga till att här från Nökrum att jag för en ahöjdan om man kanske man kan göra det services så att stitcha prisen för grundstyrelsen kan färdas in det nyår. Vi kanske två också på sig runt över till lite. Jag vet inte om jag lägger till att säga långt Johan Björk nej hade väl cirka det som du har. Väl, but nu har vi inte Florida om en blotches som har be om året. Och så alltid är att vi ser att det här och det är ju så att det är frukt allt kväll och det är ganska tidigt trust det är nu mot räntan. Det är vi ju vi skulle säga allt samman nu men jag hade det var rätt att vi tog det så först. Så är vi för runt det och så för först till nästa år och Arn Borgarstjärn ändar kvällen. Tack för det. Först och främst jag släcker schakt eller kväll till att näka men är så orsaka. Vi i konferensen i ordla fein om att söka att det är såna folk som är mött och är äsne fyllt via strömmingsnär vid öljan folk som har fyllt vi och det är så söka ett arrangemang i Kollafjord till att ta ett flott till Kollafjord så hej är så gott att följa att man hej misslyckas som vana att något skulle hända här och det var kött lukka som Ben säger att det är en vannrökt av öknon. Och senast av konferensen hon måste dott för 9-4 till att det verkar som att folk bara är på öknen till 1920. Och det movet och isen i Asana är att så är det vi i konferensen till realiga torrfört och det ligger öliga att störst press och och tar ju vi skulle vi tar vi inte till dömes att trunar som vi det var nämnt eller vi det var yngst att sammanfinna alla bygderna vi det var yngst att få eldradepel eller vi det var yngst att få utstycka så ligger det upp till och komma vi en uppskåte som om man vet en omsättning som är ansett och för pengar för att göra det får vi alltså inte det kostar över nämnt det kostar böter att ställa utanför bordacellen. Nå, men som sagt så är det vi kallar för en ordentlig fein om att such arrangemanget. Och vi hade långt och åren hämtat fonden avtala till att hette inte senaste fonder i hästen väskainon så vi vill gärna bjuda tickon åter till fondar. Jag vill skjuta upp att nästa fonder uppföljande fonder blir långt och 20 augusti 2023. Det är bara att han har sommarferierna så finner vi det där om det kommer ett tillbud till tickon. Vi finner det av om Kollafjord vid räfestra futjarlåne och att vi önskan om skillning om att det långt är välströj. Så sätt långt och krossa kalendern 20 augusti 2023. Tack för det. Tack för Tina. Och vi har så avhöjdan 27 augusti var nämntor. Så är vi kommit här till att vi skulle till ända kvällen. Och han som fär sista år i kväll till Borgarstjärn här i Mortsen. Gör Ja, tack för tid och tack för en gåvan och silian fond. Kan man säga. Tack till Brian S för att du stort så väl. Och första dagen jag när det fonden. Här är en gott kom fram som vi tackar till och nu tackar vi det referat av öppna fonden någon som är sagt. Allt vi ni skriva. Så alltså vi tackar det upp att det nu sätten tar vi kommer så. Och till önskan Ive att det är en spännande ting som kunde färre gångt.
Og jeg vil så unga løt jo at vi er fela, og i fela klarer at lytte Kotlafjør lika högt upp som alla era bygder eller byer runt om i landet nå. Tog at jeg halte vi har øljene godt her i Kotlafjøret, og hele tidsi i Torshavn kommune. Så det er jo sånn løt jo at det skal nok bli godt. At jeg ser glad for i utenføren til at eldre økje, hver einmal samtidig hver det skal lytja, så tannparten skal ikke lytja etter, og han får vi gong til vi nå bare vei. Jeg er sin kjetter av at dette trivna økjøkken ikke kommer vujere enn hva det er kommet, og til ønsken i økjøkken, vi kunne ikke halda fram vi trivna økjøkken som det ligger nå, så er pura samtidig der, dette er noe som skal gjøres på denne veien, og kanskje vi klarer å eisene til at han er sommerferie. Ønske veit. Det kan gjøres nok hvis viljen er til det, og la dem si at viljen er til det her nå. Det vil jeg gjerne. Til utsikkingar, det er altså en avbjøring, men i sånn kan løte jo i at nå har vi det lagt av 4, og akkurat planlegging vet nå hva ingeniører og hva tørveren er, så til åkken er det bare for gang, vi så har disse økene arbeid, og vi skulle åkne tega det kunne vi ikke utan vi er det, men det kan kjeipast, men akkurat kanskje kunne vi se det i gang, mitt annet til utsikkingar som vi visste jo annet som ønsken er i AHOI, i alle føren til økje, til 4 gang nå på denne veien, la bjør ut etter, til å bytja. Og så må vi finne det at hver kan bjøre seg fram et litt. Men i alle føren er jeg vet hvordan jeg gjør det, og jeg vet at sammen med bosteier, jeg har det AHO til at jeg sitter den opp, og det er en parter av til politikken som vi har arbeidet nå. Og annars halte jeg det vi skiller godt, men det var vel å få nekvar imskar kommentarer, vimmersingar. Det har vi ikke måte, første måte. Jeg halte det positivt. Det tegner på at de løy i bygdene og eisende enstøkken person. Så det skulle det være hjertelig velkommen til. Jeg halte ikke ha så øyne nok mer, utan det er helt konkret spørsmål, men så før det begynner av nødvendig råkken vi. Men nå er det såleis at en nødvendig borgerfunter er avsett til 19. august, men nå er det såleis at det er ikke her, det er 17. datum her, det er borgersjøren som sier 4, nære verer, og når du er at han er klar, så kan han ha nødvendig borgerfund. Men selvvann, borgerfund er verer, det vet jeg vet. Han vil bare her, han vil reise i Kallbakk, han vil i Kvitarnes, han vil reise i Velbastad og Kyrkjøbø og Nølse. Så borgerfunder er nekver som vi skal leve opp til, og det skal akkurat omsidning eisen gjøre. Og jeg får eisen nødt til å høre til å takke akkurat omsidning for å gå framlegging som er vært, og det hadde jo vært et godt arbeid som er vist nå, og kanskje neste før så har vi kanskje sett en flobein vid de imiske målene som vi har vist fram her i kveld. Og det trykker vi det på. Vi må trykke på det. Og så la er det. Og så til kommende borgerfond så hadde jeg tatt muligheten å si at knokkrøydokene synte mer enn hva det har gjort i kveld. Men jeg hadde tid til å være øyla fitt, alt sammen. Stora takk for det. Og nå er kaffeklart. Kjør så vel.